Ok, velkommen til i kveld. I kveld vi skal kjøre 4 timer, ikke 3. 2 timer med Christian Wensen og de fantastiske gjester med han. Og så vi skal ha Donna Bergagård og de andre fra klokken 9 til klokken 11. Så i kveld, det er veldig viktig at du er med oss, så vi kan bygge kanalen. Som dere ser, som Zoran gjorde i går, vi har fantastisk fitnessbild, at vi ser at Gud har vært med oss i mars. Vi er så takksomme for alle de gavene som kom. Og se her, 158.000 kom allerede i mars. Vi er så takksomme for det. Og vi målet er 500.000, så vi behøver 330.000, så vi kom til målet. Og det er så viktig å gjøre dette, fordi de pengene går til satellit, så ikke blir svart. De pengene de går til hyre av studio, Göteborg og Stockholm, hyre av utstyr og freelancere, så vi har den kanalen på. Vi er en nytt kanal, vi starter fra null. Vi følte at Gud kalte oss til å gjøre det, og vårt hjerte, at vi vil gjerne gå på vannet og tro på Herren, og tro at Gud skal sørge for oss. Og han har allerede sørget for så mange, så mye penger. Og vi har tro at i kveld, du kan være med oss og kan bygge den kanalen. Det er ikke det å betale, fordi du må betale, men du bygger med oss Guds rike, og bygger med oss i den kanalen, så vi kan se at Gud også er med og bygger litt og litt. Og vi har allerede fått flere. Gunn har sendt en stein, tusen hjertelig til Gunn, og Eva, han sendt også 200 kroner, og en også i går kveld, etter vi gikk ut av luftet, også betalte 500 kroner. Så vi har 3 stein i kveld, 158.000, og vi ber og ber og ber, og tror at Gud kan gjøre en mirakel også i kveld, at vi kan, dette kan gå, vi kan nærmere målet. Nå, målet er i slutt av mars. Vi må bare betale regning, og det var det som har gått i kveld, at det var 2 store regninger. Vi hadde en del penger, og vi betalte regning for hyre og studio. Det blir betalt i dag tidlig. Vår økonomidame har gjort det, og vi var veldig glad på dette. Også vi har også den maskinrom som vi leier. Vi betalte den biten, så vi har betalt 2 store regninger i kveld og i dag, og vi er så takksomme for det. Men det kommer en regning til satellit, som kommer snart i slutt av måneden. Og vi tror at Gud kalte oss til å gjøre dette. Vi tror at Gud kalte oss til å nå Sverige med evangeliet. Mange svensker hører kanalen i Sverige og i Norge. Og vi er takksomme for alle nordmenn som gir oss til denne kanalen, fordi vi nå over hele Norden med denne kanalen på Alente, 2214 i Sverige, og 181 i Norge. Så vær med i kveld. Så i Guds rike kan en av Gud kalle deg til å gi 500 kroner eller 5000 kroner. Eller 10.000 kroner, det vet jeg ikke. Men be med oss være i de 4 timer også i bønn. At i kveld vi skal høre Herren. Vi skal forløse salvelse, smørgelse over mange mennesker. Og vi skal også se mirakel i hjertet til mennesker. Og også her på den tavla tilsammen. Tilbake til deg, Christian. Nej, inte än. Nu, hej på er igen. Då fortsätter vi och sända härifrån Göteborg, är ju viktigt att säga också. Och vara live är ju alltid lika spännande. Och mina första gäster här säger jag välkommen till nu. Ja, tack. Det är Hamide. Hamide. Och så är det Hani. Ja. Så nu är ni i TV-rutan. Är det första gången som ni är med i någonting sånt här? Ja. Ja, precis. Ja, det är första gången. Så det är lite spännande. Ja, det ska vara så. Mm. Och jag tror att jag ska börja direkt här faktiskt, eftersom vi har inte jättemycket tid på oss. Jag vänder mig direkt till dig, Hamide. Ja. Eftersom du kommer från Iran så vet många att det är ett muslimskt land. Mm. Men berätta din väg till Gud och hur du liksom verkligen förstod vem Jesus var. Ja, men om vår lång historia. Det hände mycket, men jag försöker att berätta kort, men hoppas det blir klart. Jag kan uppdela mitt liv i 2 olika delar. När jag bodde i Iran, när jag flyttade till Sverige. Och jag tror Gud hade mycket olika gärningar med oss. Men den började när vi hade Sherwin. Vi träffade problem med Sherwin. Berätta, vem är Sherwin? Ja, Sherwin är min son heter Sherwin, och han är nästan 7 år gammal. Och när Sherwin blir
nästan 2 år gammal. Vi upptäckte att han har problem. Han kunde inte prata. Kände inte själv när vi ropade Kjellvin, Kjellvin, ingenting. Och jag har träffat många olika läkare. De kunde inte hitta diagnos hos honom. Vi sa oss det kan vara autism. Vi sa kanske annan funktionshindrar. Mm. Och jag var så orolig. Det var första gången som jag hade barn. Och jag bara grät med ärlighet. Jag säger bara grät och jag var så ledsen. Men jag bad på en varje natt. Gud, visa mig ett sätt som jag kan hjälpa till mitt barn. Mm. Och vi kände inte Jesus. Nej. Nej, ingen. Kjellvins pappa bestämde att vi flyttade till andra land. Och jag vet inte hur han hittade Sverige och bestämde om Sverige. Men tack och lov, det var Guds plan som hände så. Vi har flyttat till Sverige ungefär 4 år sedan. Men vi hade problem. Det blir mer. Kjellvin och många olika problem som vi har träffat här i Sverige. Men jag kan säga att första gången jag träffade Jesus, dröm. Det är en dröm? En dröm, ja. Men var du i Sverige då? Ja. Mm. Efter några månader, jag var besviken, helt besviken. Jag var arg, jag var ledsen. Olika, dåliga känslor som hade jag med mitt barn. Och när jag träffade honom, jag kände inte vad är han som pratade med mig. Jag grät mycket. Och han sa mig 3 gånger, gråt inte, gråt inte, gråt inte. Och jag var helt arg. Jag ville berätta till den här mannen vad är situationen. Men han låg och försvann. Så när du drömmer om Jesus så säger han, gråt inte. 3 gånger. Ja. Ja. Men förstår du att det är Jesus? För du säger mannen, förstod du att det var Jesus? Nej, men jag sett små kors bakom honom. Och sen kunde hitta plats. Det var barnkyrkogård i Göteborg. Ah. Ja. Och jag upptäckte att det var Jesus. Jag försökte att hitta kyrkan. Och vi hade inte en håriga här. Ingen vän eller någon som vi kände inte. Och sen efter nästan 2 år. Vi har träffat församlingen i Göteborgskyrkan. Men jag bad på mycket. Eftersom efter den här händelsen. Jesus botade Kjellvin efter en månad. Han började att prata lite, sa hej, hej, hej till grannen. När jag berättade till pappa sa mig, herregud, du blir sjuk. Vi hade ett sjukt barn, och nu det hände för dig. För att du var så oro och ja, du är en mamma. Men jag lämnade inte kyrkan. Jag lämnade inte Bibeln i Jesus namn. Eftersom jag visste att Jesus har plan för min familj. Jag försökte att prata med min man. Han kände inte Jesus. Och tack och lov. Efter 2 år. Precis i Göteborgskyrkan. Församlingen och husgruppen. Han blev frälst. Och träffade Jesus. Och accepterade allt. Jesus ett namn över alla namn. Och sen vi har fortsatt för att vara med kyrkan, med vår församling. Och det händer många bättre saker i våran liv som jag kan... Men vi ska inte berätta allt med en gång. Ja. Utan vi ska släppa in din man här nu som du pratat om. Han vill gärna säga någonting. Och nu får ju du ge lite din vision. För nu har ju din fru Hamide berättat för oss här att eran älskade son, eran enda son, när han är 2 år så vet de inte vilken diagnos de ska ställa. Han pratar inte och han svarar inte när ni säger Kjellvin. Han verkar inte kontaktbar på det sättet. Nej. Sen så efter något år, när han är 3 år kommer ni till Sverige, kan det stämma? Eller är han 2 år när ni kommer till Sverige? Är det 4 år sedan? Han var 3 år. Ja. Han var 3 år. Men när han kom till Sverige när han var 3 år, kunde han prata då? Sa han något ljud? Lät han någonting? Nej, inget.
Och om han blev frustrerad eller arg, han var bara tyst. Mm. Eller? Jag ska berätta. Under tiden som mitt barn Shervin var... Vi fattade att han kan inte prata och han har ingen ögonkontakt med människor och sånt. Och sen han skrek istället för att prata, för han skulle säga någonting och kunde inte då skrek hela tiden. Och det var jättedåligt för oss. Jag tänkte, under tiden jag tappade min tro till islamisk Gud. För jag bad mycket och tänkte, varför Gud hjälper mig inte? Varför händer så här? Och under den där tiden tänkte jag att det finns ingen Gud. Mm. För och allting, livet går bara på chans. En del har 2, 3, 4 barn och har allting bra. Och vi har bara skapat bara ett barn och det är så här. Och efteråt jag blev deprimerad, jag var alltid arg, hade ingen kompis. När någon skulle prata med mig, jag var mot honom. Jag kunde inte ta emot ingen kompis. Och efteråt när Hamid drömde och berättade för mig. Han berättade sin dröm för dig? Ja, han berättade för mig sin dröm. Men jag tänkte, okej, det problemet blev två gånger. Dubbelt, ja. Men varför det? För att om hon... Du har tvivel. Ja. Du tror inte på Gud, du tror inte på islamsk Gud, du tror inte på Jesus. Ja. Och då är ett enda barn, ja, är sjukt. Ja. Pratar inte, bara ropar. Mm. Men när hon drömmer om Jesus och Jesus säger till din fru, var inte rädd. Varför blev det ett dubbelt problem? Berätta hur. Ja, jag tänkte okej. Sådana saker är inte rätt. Och då när min fru säger så här, det visar att hon ska kanske kommer att bli på något sätt, man kan säga galen eller sånt. Menar jag, hon tappar sin kontroll. Tappar förståndet? Ja, förståndet. Men vet du, nu vill Hamid säga någonting, ska vi se vad ja. Vill du säga nu? Ja, vet du varför? Eftersom när jag vaknade, jag var så säker. Jag var säker, jag sa, honey, det har hänt något. Mm. Och han frågade mig, vad hände? Mm. Jag vet inte, men jag är säker. Jag blev helt lugn och ro. Du blev? Lugn och ro. Jag kände så, det händer något på riktigt. Men jag visste inte vad är det som hände för mig. Eller för mitt liv. Mm. Och efter en månad, när jag sa till honey, han säger hej, nej. Vi frågade frågan på skolan. Mm. I skolan. De bekräftar att barnen pratar. Men det är jätteintressant, för nu har ju det här hänt att din fru har haft den här drömmen, Hani. Mm. Och du tyckte det, nu blir det bara ännu värre, för nu min son är sjuk, min fru håller på att bli galen. Ja. Så nu undrar jag, när du hör att Shervins fröken i skolan, typ förskola, säger att nu börjar han prata. Mm. Vad tänker du då? På grund av när man blir på något sätt ateist, tänker att allting händer utan Guds styrka. Man kan tänka att det är på något sätt något i läkarförsök eller något i biologisk eller sånt. Det är bara slumpen, det bara händer. Ja, det sista saken är god. Man tänker inte, atheist är så här. Tänker, finns gud, inte gud. Men ändå, om du inte liksom tänker liksom på Gud och bönesvar och så än, men hur reagerar man som pappa eller som mamma när barnet inte har pratat utan bara skrikit? Ja. Och är 4 eller 5 år, eller hur gammal var när han började prata? Nästan 5 år. Det är ganska så lång tid. Ja. Och vad sa han för ord? Sa han mamma eller pappa, eller sa han någonting på farsi? Ingenting. Han började med hej. Han började med hej, ja. Ja, grannar, ibland vi hälsade och sa hej. Han, en gång han svarade en grann, när han sa hej också. Hej.
Men hur gick det sen? Ja, det var... För ni trodde ju att det var autism 3, alltså i spektret allvarlig. Men säger han, nu är han 7 år? Nu är han 7 år, ja. Det har gått 2 år. Ja. För många undrar, säger han någonting mer än hej? Ja, efteråt, ja, det började snart. Efteråt det började med hej. Och sen... Filippande. Ja, pappa, mamma. Eller, det började från hej. Försöker... Men pratar han typ som ett barn normal. Gör när man är 7 år? Normalt. Nu, ja, nu han pratar... Svenska och engelska också, och farsi. Farsiska, halleluja. Så det som var som ett dubbelt problem, det har blivit trippelt underbart. Trippelt underbart, kanske mer. Ja. Absolut. Ja, jag skrev till läkare. Du skrev till läkaren? Ja, eftersom jag hade kontakt med dem. Ja, det var så allvarligt för mig. Och han sa mig, jag kan inte acceptera så. Jag sa till dig, det går inte så. Men jag vet inte, vi ska vänta. Vi ska vänta på, kanske det blir stopp. Det blir stopp, bara några ord och det blir stopp. Men vi hade många olika händelser i livet genom 4 år. För att hjälpa, jag tror det var plan för att hjälpa till Hani. För att träffa Gud, acceptera Gud. Det hände något för mig som min pappa gick bort. När det hände för mig, jag gick till rummet, bad bön. Och sen gå ut och sen sa till Hani, jag vill gå till min kyrka. Och han sa mig, det är söndag. Ja. Det var lördag. Det var lördag. Ja. Och det är stängt. Jag sa, ingen fara. Jag vill gå bakom dörren och lite be barn i Jesus namn. Och jag kommer tillbaka. Men han var förvinnad. Okej. Det tog tid nästan en timme. Jag gick, kom hem igen. Och sen sa till dem, vi ska gå till Utfilik kanske. Någonstans i stad och vi har kul med Sherwin och... Men han berättade inte för mig, men efter några månader han sa mig, när jag såg dig med din här tron, jag blev säker. Finns något övervetenskapliga ämne? Och vad kommer ifrån i den här undervisning eller tron? Och sen jag tror det blir ett början för Hani som... Han har berättat för mig eftersom mellan mina kära och nära, Sherwin och sen min pappa. De båda var så viktiga för mig. Jag förstår. Och efter min pappa, jag visste inte, men eller efter varje gång som vi träffade svårighet eller problem, jag bad bön. Ja. Men jag var inte så. Jag hade mycket stress, men ett annat kanske perspektiv och beteende och ja. Ja, kanske bättre om jag berättar den här händelsen. Om vi har tid. Ja, men berätta hur du kom till tro, för att nu har det hänt mycket. Ja. Och Sherwin börjar prata mycket. Ja. Hamidi mår bra. Ja. Du ser att det har hänt någonting med din fru som är positivt. Men du är fortfarande ateist, men du följer ändå med henne till kyrkan, eller? När hände så är Hamid drömde och sa till mig och jag tog inte emot. Nej. Sen Hamid själv började gå till en hemkyrka, nästa hemkyrka. Och jag såg att hon mår bättre med tiden. Och sa jag till mig själv att tills hon mår bra, det går bra, låt hon gå till kyrkan. Som American says, happy wife, happy life. Så jag var bra för mig. Jag sa, okej, du kan gå varje gång. Hon berättade för mig att det hände så här idag i kyrkan. Eller ibland hon läste för mig Bibel. Men jag hörde den och med tiden lite grann tänkte på den. Men fortfarande trodde inte på Gud. Nej. Och sen, som sagt Hamid, när Hamides pappa dog, jag vet att Hamid älskade mycket sin pappa. Och Hamides syster ringde, de vågade inte ringa Hamid. De ringde mig en kväll och sa att det hände så här och du ska säga till Hamid. Och jag undrade hur ska jag säga till henne? Jag är säker att hon blir... sjuk och kanske måste ringa till ambulans eller sånt.
Och sen väntade den kvällen på morgonen, sa Mohammed långsamt lite grann och väntade att hon började gråta och sånt. Men när jag sa till Hamid bara log mot mig och sa ge mig lite tid, jag ska gå till rummet och be. Och han gick till rummet och kom och log, hon grät inte. Nej. Och det var konstigt för mig. Och sen hon sa att som sagt, jag ska till kyrka och be. Och under tiden fortfarande tänkte jag att hon är chockad och hon fick inte nyheter. Men jag väntade mycket och hände ingenting. Hon var fortfarande så. Och sen tänkte jag med mig en dag. Så Hamid säger att Gud har gjort den här mirakel för mitt barn. Ja. Och Hamid själv är i lugn och ro. Hon mår bra. De alla ska säga någonting till mig. Kanske jag måste tänka igen. Ja. Mm. Kanske jag måste think twice. Och sen med tiden lite grann jag själv sa till Hamid, kan du säga till mig vad i Bibeln, vad säger Gud i Bibeln? Och hon berättade för mig någonting. Och steg för steg jag det blev viktigt för mig. Ja. Och sen en dag som vi kom till Göteborgskyrkan, innan den jag hade inte sett kyrkan och tänkte att det finns människor med speciell kläder och konstiga plats och sånt. Kanske, konstiga beteende och sånt. Och när jag gick in, alla kramade mig och alla välkomnade mig. Och jag undrade, den är vad jag alltid tänkte på, den att en bra plats måste vara så här. Och tänkte att aldrig finns såna människor och såna miljö någonstans. Och det var början. Och varje gång som jag fortsatte med kyrkan, vi gick till kyrkan på söndagar och sen en husgrupp på tisdagar. Och efter varje gång jag kände mig jätteglad. Jag började skapa vänner, jag började ta kontakt med människor. Det blev helt annorlunda. Och tack Jesus, nu det är nästan mer än ett år som jag är frälst. Och jag tror att jag har fått igen. Jag är 43 år. Jag tror 42 år var ett annat liv. Och nu är jag ett år gammal i Jesus namn, i Jesu livet. Och jag är jätteglad. Jag tror att det finns ingenting bättre än den här känslan, den här situationen. Det är fantastiskt. Vi trodde att ni var pånyttfödda frälsta båda två. Mm. För Hamide berättade inte, och Hamide berättade mycket om Jesus. Hon berättade att er son Sherwin hade blivit helad med alla de här autistiska symptomen. Ja. Men pratade och var precis som de andra barnen. Ja. Och väldigt glad, väldigt charmig. Men en kväll så frågade jag om inte du kunde leda i bön. Och då var ju du inte frälst, du var inte född på nytt. Och du blev väldigt generad och jag tänkte, oj, du är nog bara blyg. Men Hamide säger, jo, du kan. Mm. Och sen så är det plötsligt någon som säger, jag vet inte vem, att du behöver bli frälst. Yeah. Du behöver ta emot Jesus. Amen. Och då blev det som en överraskning. Men vi pratar ju med dig precis som att du redan var troende. Ja. Och det var ju bra på ett sätt. Annars kan det bli ett utanförskap. Ja. Men när du säger att du blir född en gång till, vad menar du med det? Du var 42 år och du blev född en gång till. Ja. Vad hände med dig? Vad är skillnaden? Det är mycket skillnad, kanske 180 grader. som sagt, mina känslor. Jag tror att innan den jag hade alltid någonting som hindrar mig mot bra saker. Som sagt, jag var en sur person. Mm. Det var svårt för mig att ta kontakt med människor.
Men efteråt kände jag att det finns någon som alltid tar hand om mig. Ja. I natt, i dagen, varje dag, varje kväll, varje natt. Alltid det finns en pappa som bär mig, som har mig i sin hand. Och det behövs inte att jag var rädd med problem och situationer. Det har hänt mycket dåliga saker under den här sista året. Men det är konstigt för mig också, som innan att jag blev frälst, med små problem jag blev mycket arg. Men nu med dåliga händelser och sånt, jag bara trodde på Gud. Mm. Och efteråt det blev allting klar själv. Många drömmar har hänt på mig i daglig livet. Och nu för tiden tänker jag att sånt bra gåva som finns här, och jag tror många människor söker såna chanser. Mm. Och som mig, de vet inte, de känner inte. Nej. Och det är vår uppgift att sprida den här känslan till de andra. Det är som en stor källa kan man ge den till andra människor, törstiga människor som letar efter vattnet. Det är jättebra. Ja. Och vi har ju precis varit i Nordstan, i Femmanhuset. Ja. Vi har berättat för många, delat ut blommor och berättat för många om den här gåvan, Jesus Kristus, frälsningen. Men vi har bara några minuter kvar. Jag vill säga något. Ja. Ja. Och det hinner du? Ja, ja. Jag tror om församlingen i Göteborgs kyrkan, som du har berättat lite för första gången som träffade Hani. Jag tror det gällde mycket och gäller mycket om beteende människor, fantastiska människor som vi ser på Göteborgs kyrkan. Eftersom något som står på Bibeln, vi ser som praktisk i Göteborgs kyrkan. Och det är så viktigt. Det är så viktigt, inte för bara för oss, för alla tror jag. Men jag vill säga att Jesus gav mig mycket saker, många saker. Mitt barn, jag tillverkade mig mitt barn, min man. Mm. Och Jesus gav mig ett land. Jag vill signa Sveriges land. Alla organisationer som finns i Sverige, jobbar i Sverige, alla olika avdelningar och människor. Och många olika saker. Mm. När jag vaknar varje morgon, jag kan inte räkna. Nej. Försöker att prisa Gud. Mm. Men det är många, många, många olika saker. Kanske många människor tror att om vi har Jesus eller Gud i våran hjärta, det räcker. Om vi läser Bibeln, det räcker. Men för mig, jag tror att vara med församlingen, vara i kyrkan, lyssna på predikat varje gång. Jag hade många olika frågor kanske. Men varje gång när jag kom till kyrkan, jag sa till honom, honey, jag har hittat svar. Mm. Men det, jag trodde på verka bra. Mm. Mycket bra. För mig det är så viktigt. Inte bara hitta lungor och uppfostra mig i kyrkan. Växa själv. Mm. Mm. Och lära mig mycket, mycket. Lära känna bättre god människor. Och hitta en monster som hjälper mig för att bli bättre människa i världen. Tack. Härligt. Och nu ska vi... jag hoppas att ni kan komma tillbaka fler gånger. Så vi ska inte berätta allt den här gången. Ja, det finns många bönesvar, mirakler. Aha. Men det tar vi en annan gång. Men jag tror att många vill att ni ber en bön. För det finns människor som hör det här. Eller någon som vill bara skicka vidare till någon. Mm. Det här är ert fantastiska vittnesbörd. Som man kan dela vidare. Och då... Om ni också ber en bön, och nu vill jag att ni ber på svenska. Jag vet att ni brukar be på farsi det mesta. Mm. Men väldigt kort. Ni vet vad jag menar med kort. Popcornbön. Jag ber för de som gick vilse. Ja. Som jag. Jag ber för dem att Gud ropar på dem. Och ta emot dem. Jag är säker att världen blir jättebättre, mycket bättre plats för människor. Jag hoppas det händer. Mm.
Och Amida, du ska också be en bön. Ja, jag vill be för alla människor som att förstå och veta att det finns mycket värdefull möjlighet i Sverige. Man kan prisa Gud. Mm. I många länder det finns inte den här möjligheten. Jag ber för att kanske ungdomar, ja, barnen, som att de ska veta att det är så viktigt, den här möjligheten. Ja. Och hoppas de träffar Gud, de lär känna bättre Gud och för att fixa bättre livet. Ja. Ja. Amen. Jesus, underbart, så nu kommer jag också och be tillsammans med dig som är här och följer det här. Och du kan också vara med i en bön tillsammans med mig. Och själv ta emot Jesus som Hamide och Hani har gjort. För frälsningen börjar med Jesus. Fortsätter med Jesus. Han har fullbordat det här. Och det här är ju påskens budskap. Vad Jesus har gjort. Men om du inte tar emot det. Så missar du själva kraften i det. För korset är som en dårskap. För den som går förlorad, för den som inte tror. Men för oss som tror så blir det en Guds kraft. Amen. Frälsningen kommer in som en gåva. Amen. Och du kan ha mycket sjukdom, mycket problem, ha alla möjliga tankemönster. Men du kan bli fri just nu. Så Fader, i Jesu namn så ber jag för de människorna som är med i den här bönen. Som vill komma vidare i tron. Som vill uppleva det Jesus som Hani och Hamide har gjort, Herre. Men också komma med helande. När det finns sjukdom eller problem med barnen eller familjemedlemmar eller med föräldrar. Att du också kommer med din befrielse. Tack, Herre, att människor som inte har kunnat tala börjar tala. Människor som inte har kunnat se får börja se. Människor som har haft ångest blir fria från sin ångest. Människor förstår att man kan få syndernas förlåtelse genom dig, Jesus. Genom att bara åkalla Herrens namn. Tack att det sker frälsningsunder just i den här stunden. När vi ber och åkallar ditt namn. Och när vi säger Jesus, kom in. Rena mitt sinne. Jesus, kom in. Bli min ledare. Bli min Herre. Var kungen i mitt liv. Jesus, led mig genom din ande. Tack för din välsignelse över familjen Hani, Hamide och deras son Sherwin, men också alla andra familjer i Jesu namn. Amen. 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 Tack. Så, nu ska vi tillbaka till callcenter, men alldeles strax så ska du få lyssna till pastor Tutu som är uppvuxen i Nigeria men som leder en församling här i Göteborg. Och i slutet på programmet Michael Chanda från Zambia, men tillbaka till callcenter. Det är fantastiskt att vi har en kanal över hela Sverige och Norge. Ha sådana typer av vittnesbörd med en äktepar från Iran och har pastor Tutu efterpå. Och vi har flera var enaste kväll Go Live-sändning och bara sänder Guds ord över hela Skandinavien. Och det vill jag bara väldigt öppen modera att detta projekt är ett troprojekt. Det är inte en rikemansprojekt. Det är inte en onkel Olof som har miljoner. Men vi har en far som är rik in i himlen. Och därför vi ville bara appellera till dere ikväll och imorgon. Det är en kväll som vi kunde bara be dig till att vara med. Någon kan ge, någon kan bygga. Och vi har den symbol med 500 kronor var stein till att bygga Guds tempel i Sverige-kanalen. Och vi har upplevt en stor generositet. Nu ser 158 000 kronor som kom i mars och vi är så tacksamma för det. Men de 500 000 som vi må komma in för slutet av mars, det vi må betala satellit som kostar väldigt mycket. Men det täcker 1,2 miljoner människor, miljoner husstandard i Sverige och Norge. Och den satellit vi må ha det så vi kan nå till människor med evangeliet. Och så hyr av studio i Göteborg där vi betalt regning idag och vi är så tacksamma för det. Och så hyr av studio i Stockholm där det kommer snart, vi må betala det. Och så det är de folk som jobbar här och det är de utstyr som vi lejer och betalar var månad. Så vi är så tacksamma att det kommer. Det är väldigt bra. Jag tror att Gud ska sörja för oss. Och när Gud kallar oss till att göra detta, vi må bara tro att han ska sörja för oss. Och det är akkurat han
oppmuntre deg og meg til å være med. Noen kan gi 500 kroner, noen kan gi 5000 kroner, noen kan gi 10 000 kroner, noen kan gi 50 000 kroner. Det er hva Gud legger på ditt hjerte. Bare siste få dagene, noen ga 6100, noen ga 300, og vi er så takksomme for det. Jeg har lista på alle de som gir, og vi bare sier tusen, tusen takk til hver eneste kroner som kommer. Vær med oss i kveld, så vi kan se Guds herlighet dekke tempelet, og vi bygger flere steinene her. Det er bare så enkelt og så direkte at vi bare deler vårt hjerte. Når Gud kalte oss til å bare hoppe ut av båten, han ga ikke garanti enn bare at vi må bare stole på han, og han bare skal sørge for oss. Og jeg tror han ville også bruke deg til å være med, så vi kunne nå til sammen og bygge den Sverigekanalen til sammen, til mange mennesker behøver evangeliet i Sverige i dag. Sverige er en sekulær land, og mange klarer ikke å se at det er håp inni evangeliet i Sverige, men vi tror at gjennom Sverigekanalen og alle andre kristne kanaler, folk kan få evangeliet i Sverige, og det bare roper ut Jesu budskapet til mange mennesker, gjennom mobiltelefonen, gjennom TV og gjennom alt mulig, så folk kan høre evangeliet. Og vil du være med? Vi har den eneste kanal som har masse fra EFS, EFK, mange forskjellige partnere som er med oss. Og vi har livesending hver kveld, 3 timer, og bare preke Guds ord og presentere et sterkt vitnesbyrd som dere så i kveld. Behovet er veldig enkelt at de 500 000 må komme litt ned, og de 158 må komme opp. Og vi bare avhenger av Jesus til å gjøre det. Vil du være med i kveld, du kan bare gi en swish. 5000, 500, 10000. Eller det kan være vips. Det er mange i Norge som ser på kanalen. Heia Norge, og det er flotte folk som kan gi oss i Norge. Du kan gi meg 916-97066. Og i kveld, vi bare kjører flere timer, og vi bare er veldig åpne med dere. Vi bare legger alt på tydelig at Gud, du må sørge for oss. Gud, du må være med oss. Gud, du må bare la de folk som ser på kanalen og føler at denne kanalen er mitt hjem. Jeg bygger med dem nå. Jeg skal sørge, jeg skal være med og investere i Guds rike. Så i Guds rike. Tusen takk at dere står med oss. Det behovet er veldig konkret. Satellit, hyre av studioer, frilansere, lysing av utstyr, så vi kan ha livesending hver eneste kveld, og vi kan gå opp i april med bare en, vi er ferdig med mars. Vi starter 15. mars. Vi starter på satellit på Alente. Og det er en eventyr. Vi lever i et mirakel. Så i februar, 12. februar, når vi tenkte at ok, kunne vi gjøre dette, og gikk på første livesending på Facebook. Vi hadde ikke penger, vi hadde ingenting, og Gud sa han skal sørge for oss. Bruke den stab du har, Moses. Og det vi hadde bare, sosiale medier, og den lille vi har, og det familie, store familie som vi har rundt oss. Og vi ser at Gud sørger for flere. Det kom flere penger i februar, og kom i mars. 158 000, vi er så takksomme for det. Og vi bare sier at tusen takk at dere har vært med oss. Og nå, de neste 2 dagene, vi venter bare på mirakel. Og det mirakel skal ikke komme fra gjerningen, skal komme bare fra, vi kan tro på Jesus, vi kan bare appellere til han, vi kan bare appellere til de som ser på kanalen. Ja, vi behøver deg til å være en partner. Vi behøver deg til å investere i Guds rike. I påske, Gud ga din lam, den perfekt lam, så han kan frelse verden. Og i påske, du kan gi også ditt lam. Du kan gi noen veldig kanskje viktig for deg, og du er med. Kan være 50 kroner, kan være 500 kroner, kan være 5000 kroner. Så din lam og mitt lam tilsammen, vi bygger den kanalen, så det blir lys over Skandinavia. Skal høre på en sang under sangen, du kan gi din gave, du kan ringe telefon, callcenteret er åpen, så du kan ringe hvis du ikke har Swish eller Vips, da vi kan sende deg betalingskort, så du kan betale med kortet, med betalingskort. Men det er det viktigste vi sier, at tusen takk at du er med oss, be for oss, og den kanalen kan være lys over Sverige og Norge, og kan bare presentere Guds rike, presentere sannheten i en tid som vi behøver mer enn noen ting. Vi behøver ikke fotballkanaler og krimkanaler og TV-kanaler og nyhetskanaler. Vi behøver Jesus-kanaler. Vi behøver en kanal som gir Guds ord. Og dette er hva vi gjør i Sverige-kanalen. Gud velsigne dere. Thank you.
Your circumstances know that I am God. I have been the Lord and Savior your entire life. Now is the time to sing again a song of hope and joy. Let it out, don't hold it in. I love to hear your voice, and I will bless you more than you know. Ha med mig pastor Toto. När du hör pastor Toto så vet jag att många inom kyrkans värld tänker på Desmond Toto. Och det här är inte Desmond Toto utan det här är en annan Toto från uppväxt i Nigeria faktiskt. Och pastor Toto, du ska få berätta om din uppväxt. Okay. För den är ju ganska så
annorlunda från min okay. och från mångas. Okay. Att växa upp i ett land som har mest invånare av alla länder i, ja. I hela Afrika. Okay. Och det finns mycket människor. Ja, just det. Så berätta lite om din uppväxt. Okej, okay. tack okay. för den möjlighet att kunna vara här idag. Jag tackar Gud för det. Och jag var född först i England, i London i 1967. Och min pappa var i England för att studera och han jobbade lite grann. Men efter 3 år när jag födde, hans pappa tvingade honom att flytta tillbaka till Nigeria. Och då är du bara 3 år? Jag var 3 år när jag flyttade tillbaka till Nigeria. Och kanske snart efter han gick tillbaka dog hans pappa. Och de ville ha en kung i hans byn. Och det var min pappa som de valde att bli en kung. Men så din farfar var inte kung, men din pappa blev vald till kung. Eller var din farfar kung också? Vi är från en kunglig familj. Ja. Så när han kung då, de ska välja annan. Ja, så din farfar var kung? Han var inte kung alls. Nej, alltså. Ni var kung men familj. Kanske ja. Han har familj som var kung. Det var en jättestor vad heter det? Familj. Ja. Släkt. Ja, så... Där han blir kung och jag blir en prins också. Men du var ju 3 år. Nej. Där jag var kanske 7 år när han blev kung. Då förstod ju du att det här var stora grejer. Ja, det var en stor grej. Det var 1976 när han blev en kung. 19 oktober. Så jag kommer ihåg den dagen så när han blev kung. För många av oss svenskar tänker, oj. Vi har ju våran svenska kung och vi har ju bara en kung. Men varenda stam har ju en kung. Är det så i Nigeria att man har en ledare? Hur många kungar finns det? Det är inte så. I Nigeria de har olika kulturer. Ja. De har kanske 250 språk. Ja. Och de har olika kulturer som inte är lika sådana. Så olika stammar har deras kung. Mm. Inte en kung för hela landet. Nej. Det är olika... Alla stammar har en kung. En kung, ja. Så min pappa var kungen för hans stam. Vet du ungefär hur många människor det handlar om som man var kung för? Det kommer att bli svårt. Kanske hela stånden, kanske 100 000 eller jag vet inte exakt. Jag är inte så... Men det var ändå i hela den staden? Ja. Berätta. Så... Hur okay, upplevde du att vara prins och pappa var kung? jag är en prins och alla kallar mig prins när jag gick i skolan. Och till jag träffade Jesus. Och för att när man blir en kung, du är en kung, du blandar i alla de religioner till andra grund. Så... det går inte för mig att fortsätta med detta. Så jag tar bort prins från mitt namn. Och jag tror jag är fortfarande en prins till Gud. Så det var lite svårt. För min pappa var jättehärig på mig. Kanske jag skulle bli nästa kung om jag stannar kvar i deras kultur. När man blir kung, du kan gifta sig med några fruar som du vill. Mm. Men jag tappade bort allt och välde Jesus. Så därför jag blev en kristen. Det var 1992, september, 27 september. Blev 1992? Jag blev kristen. Ja. Och då, hur gammal var du då? Det kommer att bli svårt. 67, 92. 25 kanske. 25, ja. Så jag blev en kristen. Ja. Och det var lite tufft i början för att min pappa ville inte acceptera. Och min kristen tro går inte ihop med den kulturen i området. Så, men till slut han ger upp och accepterar mig som jag är. Men sen flyttade jag tillbaka till England. Ja. Och... Och då var du typ 30-35 kanske eller? Nej, jag var 25 eller 26 när jag flyttade tillbaka till England. Ja, så snabbt efteråt? Ja, när jag var på skolan så efter min utbildning flyttade jag tillbaka till England. Så då, ditt liv måste ju ha förändrats jättemycket för du hade ju varit
prins i nästan 20 år. Ja. Och nu blir du liksom i Guds familj och det är Jesus som är din kung och då är vi alla kungabarn. Men det måste ju ändå varit ett, du måste ju ändå ha tänkt en hel del att om jag nu lämnar mitt liv till Jesus, ja, då kan jag inte leva i den här kulturen med många, många fruar och många olika religioner och blandning. Var det svårt för dig eller kände du att Jesus bara gav dig kraft i det här eller var det jobbigt? Det var inte svårt för mig att omvandla, men det var svårt för mina föräldrar att acceptera den. Så de förförde mig mycket. I Nigeria, det är inte liksom i Sverige när man utbildning är gratis. I Nigeria man betalar att gå i skolan. Ja. Så det finns en gång min pappa slutade betala för min utbildning på grund av jag vill inte acceptera. Nej, det var för att straffa dig på något sätt. Jag straffade mig och tvingar mig att lämna tro. Men för mig det var, jag var redo att offra vad som helst, vad som gäller att kunna fortsätta mitt Gud. Det är ett väldigt ovanligt pris att betala. Ja, det var jättemycket att man lämnar royal, man lämnar en kunglighet, man lämnar sitt liv som jag blev utkastad från hemifrån 2 gånger av min pappa. Men du säger utkastad, du är 24-25 år som du var. Jag bodde hem hos honom. Ah. Jag är bara en student. Då förstår så jag har inte råd att leva ensam. Men så jag blev utkastad. Hur klarade du dig då? Jag fick hjälp av mina andra kristna bröder och syster. Det var jättesvårt för många föräldrar att acceptera de som blir fått på nytt. Att bli fått på nytt var ganska nu det är kändis, men deltid de var lite skeptiska. Och modern för att de är okej med metodist och anglikan och de traditionella kyrkor, men inte med pentekosta. Det var de ville inte ha den, så det var mitt problem. För många av oss vi har svårt för att relatera och förstå. Vi har sett de här filmerna. Det finns ju en känd film, Eddie Murphy är en prins och det är som en komedi. Men jag tänker att du kanske var en rik prins också. Eller var du en fattig prins? Eller var det samma inkomst som... Jag var inte en rik prins. Inte liksom Eddie Murphy. Nej. Jag tror Eddie Murphy-film var bara en fantasi. Ja. Men vi var ganska bra. Vi är inte rik, men vi har mycket inflytande. Inflytande. Alla respekterar mig när jag går till platsen. Mm. Även de som är äldre än jag, de bojar till mig när de ser mig. Även tills nu. De bugade sig när de såg. Ja, så även tills nu när jag reser. När du kommer tillbaka? Ja. När jag går på semester eller någonting i Nigeria. De som känner vem jag är, eller när jag är min faders stad. De bugar fortfarande för mig. Så det fortsätter, det är inte slutat. Så. Det här tycker jag är jättespännande. Och nu, när du kommer till England och sen till Sverige, så får du vara med och ta över en ganska så ny församling. Ja. Och den församlingen heter Jesus Connection. Ja. Ja, och den finns ju här i Göteborg. Ja. Var exakt hittar man den om man vill hälsa på er och besöka er gudstjänst? Okej, vi har församlingen på Insingen, Ringgatan 8H. Vi träffas varje söndag från 12:30 till 15:30. 12:30 till 2:30 varje söndag. Och vi har varit i Sverige sedan 2002. Och vi har flyttat så många från SKF, med Borja Usset, till Kuiberi, från Kuiberi till var vi är nu. Så man går in och man kommer snabbast för att hitta er. Det är Jesus Connection. Man kan hitta det på webbsidan också. Ja. Det är rccgjc.com. Det är det svårt att förstå. rccgjc.com. Men du ska få fler tillfällen att säga det, för jag tycker det är en väldigt fin församling. Och jag uppskattar ju våran vänskap sedan många år tillbaka. Tack. Men det är första gången jag ska få höra dig predika i TV. Okay. Kanske också för andra.
Så du ska få göra dig redo, och jag säger till dig, det här kommer att bli en spännande förkunnelse som pastor Tutu Olutayo, före detta prins och ett kungabarn, men nu ett kungabarn i anden med kung Jesus, som ju ändå är det absolut största och härligaste och rikaste på ett sätt man kan ha i livet. Så det är en spännande förkunnelse, men tillbaka till studion och kanske något videoklipp innan pastor Tutu predikar för oss. Tack. Tack Jesus för att jag är frälst, för att jag är fri idag. Tack för att du har tagit mig ut ur mörker och du har gett ljus in i mitt liv. Tack för att jag inte behöver vakna med ångest längre, utan för att jag känner en frid inombords. Tack för att jag får vara lycklig idag. I Jesu namn. Amen. Jag började väldigt tidig ålder och missbruka. Började må sämre och sämre, fick ångest, självmordstankar och bara på ett väldigt självhat. Det började först med alkohol. Till slut så behövde jag starkare och starkare saker för att kunna dö över den här smärtan som jag bar på. När jag var 20 år var jag med om en våldtäkt där min bästa vän våldtog mig och hamnade i fängelse. Och i slutet på året, när jag och min kille varit ovänner, så tog han självmord. Efter det här så eskalerade mitt missbruk. Det var in och ut på psyk hela tiden och hade inte ens något hem. Jag var bostadslös, jag var sprutnarkoman och hade verkligen inget hopp alls. En kväll så hade jag bestämt mig verkligen att jag skulle ta mitt liv. Lämnade behandlingshemmet och gick emot tågrälsen. 50-100 meter ifrån rälsen så ser jag att det är ett möte på ett kulturhus i Sävsjö. Och det var en man där som hette Sebastian Staxet som skulle berätta om hur han blev fri. Så jag går in och sätter mig på det här mötet och ser det som ett tecken. Direkt när jag sätter mig där inne och väntar på att han ska komma ut, så känner jag en känsla av att jag är hemma. Och det var en känsla jag inte har känt innan. Jag hade aldrig känt frid inombords. Sebastian kommer upp på scenen och berättar om sitt liv och att han har blivit förlåten. Och jag såg verkligen i hans ögon att det var sant. På slutet av mötet så fick man be en frälsningsbön om man ville. Och jag gjorde det. Jag tänkte jag ger mitt liv till Jesus. Den dagen så släppte allt mitt beroende. Jag slutade röka, jag slutade snusa. Från den dagen har jag inte tagit en narkotikaklassad medicin och jag har inte tagit en drog. Jag känner mig fri, jag känner mig lycklig. Jag ser en framtid, jag känner hopp. Jesus är på riktigt. Gud är på riktigt. Och så som han har förvandlat Sebastian Staxets liv och mitt liv, så kan han förändra ditt. Det finns inget problem som är för stort eller för litet för Gud. Och han vill möta dig om du bara släpper in honom. Om någon är i Kristus så är han en ny skapelse. Det gamla är förgånget. Se, något nytt har kommit. Hallå, hej. Kan vi be först? Fader, vi tackar dig, vi prisar dig. Vi tackar dig för den möjlighet att kunna predika ditt ord till dina barn. Vi ber till Gud, heliga handen, du ska hjälpa min röst att kunna uttrycka din som vilje att de ska höra i Jesu namn. Vi ber att ditt hud ska hela, bota, förändra, förvandla och bli en välsignelse till alla som ska höra. Vi tackar dig, vi prisar dig. I Jesu Kristus namn vi ber. Amen. Först, jag ska börja med att läsa bibelversen. Första Johannes brevet, kapitel 3, vers 16.
Första Johannes brevet kapitel 3 vers 16. Jag läser. Genom att han gav sitt liv för oss har vi lätt känna kärleken. Så är också vi skyldiga att ge våra liv för våra bröder. Jag ska läsa en gång till. Genom att han gav sitt liv för oss har vi lätt känna kärleken. Så är också vi skyldiga att ge våra liv för våra bröder. Innan jag börjar, jag ska säga en sak. Att allt som jag kommer att säga idag, jag ska studera dem med bibelversen. Den andra är att kanske det finns någon som inte förstår mitt språk eller min brytning. Du ska be till Helige Ande att tolka för här. Och jag önskar dig lycka till med detta. Från bibelversen som jag läste, Bibel, Gud sa till oss att Gud visar oss vägen genom att offra sitt liv. Jesus offrar sitt liv för oss. Och han utmanar oss också att vi också måste offra våra liv för andra. Idag i Sverige, många kristna vill se väckelse. Vi vill se väckelse, vi vill se tecken, vi vill se under som det hände i bibeltiden, apostlartiden. Men det kommer inte att ända. Tills vi uppfyller hans vilja enligt hans ord. Det kommer inte att ända. Tills vi uppfyller hans vilja enligt vad står i hans ord. Det andra jag ska säga att nu om vi tittar på Sverige. Det kommer att verka som vi tappar makten. Men jag kan försäkra här att så småningom Guds vilja kommer att ske. Guds rike kommer att ta över landet. Guds vilja kommer att ske. Och med Gud välsigna oss. Men den viktigaste nu när vi pratar om påsk. När vi pratar om påsk, vi pratar om Guds kärlek till oss. Påsken, det är Guds sätt att bevisa till oss att han älskar oss. Det är Guds sätt att visa oss vad kärlek betyder. Han offrar hans enfödde son, han älskade son, för oss så att vi kan bli frälst. Vi måste vara tacksamma till Gud för detta. Han visar hans kärlek. Så jag vill säga att påsken handlar om kärlek. Påsken handlar om kärlek. När vi pratar om kärlek i Sverige, när vi säger kärlek, kärlek är kärlek. Men vi måste veta att Bibeln, Gamla testament, var skriven på hebreiska och arameiska. Och Nya testament var skriven på grekiska. Men i grekiska språk som Gamla testament var på, när du säger kärlek, du måste urskilja vad du menar. För det finns olika typer av kärlek. Så jag ska nämna några för oss. Den första är eros. Eros, det är grekiska. Och det är kärlek mellan en man och en kvinna. En man eller en kvinna som är gifta. Den andra är filio. Filio är vanligare. Det är kärlek mellan föräldrar och barn. Kärlek mellan släktingar. Kanske de som bor i dina grannar, klasskamrater, arbetskamrater. De som du gillar. Kärlek som vi har till dem heter filio. Den andra är kärlek mellan kyrkomedlemmar. Det heter Philadelphia. Så när de säger kärlek. Du måste det är kärlek mellan en man och kvinna. Eller pappa och barn. Eller mamma och barn. Eller med dina vänner. Eller med dina släktingar. Du måste kunna urskilja. De kärlek som jag pratar om, de är bra. Men Guds kärlek är mycket större än så. Guds kärlek heter agape. Guds kärlek är agape.
Det är kärlek som är utan villkor. And Guds kärlek har ingen villkor. Av alla Guds lagar, det finns 616 Mose lagar eller budet. Den största av dem enligt Gud är kärlek. Den största av alla Guds bud är kärlek enligt Matteus brevet kapitel 22 verserna 37 till 40. Matteus brevet kapitel 22 verserna 37 till 40. Heliga ande, den kärlek som vi pratar om, det kommer direkt från Gud genom heliga ande. Enligt Roma brevet kapitel 5, vers 5, Guds kärlek kom till oss genom heliga ande. Eros, Philadelphia, Filio, de är bra. Men agape är den största. Av alla diga som finns, tro, hopp och kärlek. Bibeln sa till oss att kärlek är den största. Så kärlek är viktig till Gud. Det är jätteviktigt till Gud. Och Gud visar oss vägen genom att offra sitt liv för oss. Och han vill också att vi har samma kärlek som är agape till andra. Innan jag går vidare, vad är egenskaperna av kärlek? Vad är egenskaperna av Guds kärlek, agape? Först, Guds kärlek, agape, handlar om att ge. Guds kärlek handlar om att ge. Du ger utan förväntningar. Du ger utan förväntningar. Bibelvers sa till oss, Johannes kapitel 3, vers 16. Johannes evangelist, kapitel 3, vers 16. Att Gud gav oss hans enfödde son. Han älskade son. Hans enda son. Han gav oss hans son. Så att vi kan bli frälst. Så om du har Guds kärlek, Guds kärlek måste ge hela tiden. Guds kärlek, det är en kärlek som ger utan förväntningar. Nummer två. Guds kärlek offrar för andra. Guds kärlek offrar för andra. Enligt Bibelvers som vi läser första Johannes 3:16. Så Gud visar vägen för oss genom att offra sitt liv. Du offrar för andra. Bibeln sa till oss i Roma brevet kapitel 5, vers 8, att när vi var djupt begravda i synden, Jesu dog för oss. När vi var syndare, Jesus gav sitt liv för oss så att vi kan bli frälst. Så det är jätteviktigt att om du har Guds kärlek i dig, Du måste inte ha problem att offra för andra. Den tredje jag ska säga, Guds kärlek tjänar andra. Guds kärlek tjänar andra. Jesus som är Gud, han är Gud. Han kom från himlen till jorden och han kom som en tjänare. Han kom som en tjänare, inte som en kung, men som en tjänare så att han kan frästa oss. Så den egenskapen som jag beskriver just nu, Guds kärlek ger, Guds kärlek offrar, Guds kärlek tjänar. Om den kärlek som du har inte tjänar, inte offrar och inte ger, kanske du måste tänka om idag och Gud ska hjälpa dig. Så Gud bevisade hans kärlek för oss genom att offra sitt liv. Jesus offrar sitt liv för oss så att det kan bli frälst. Första Johannes 3:16 som jag. Men den andra delen av bibelversen så är också vi skyldiga att ge vårt liv för våra bröder. Vi är så skyldiga att ge vårt liv för andra. Vi måste ge vårt liv.
For at Bibeln sa til oss, de som ikke elsker, de tilhører ikke Gud. De som ikke elsker, de tilhører ikke Gud, for Gud er kjærlig. 1 Johannes kapitel 4, vers 8. 1 Johannes kapitel 4, vers 8. Utan kjærlig, alt som vi gjør er forgjeves. Så utan kjærlig, det spiller ingen roll hva vi gjør, Gud er ikke uppenbarad. Gud befriade oss i Galaterbrevet kapitel 5, vers 1. Galaterbrevet kapitel 5, vers 1. Guds kärlek befriade oss från djävulens fängelskap. Guds kärlek befriade oss från djävulens fängelskap. Men i vers 13 och 14, han sa, vi utnyttjar den frihet som vi har i Gud att älska de andra. Vi utnyttjar den kärlek, den frihet som vi har att tjäna de andra. Som jag sa tidigare, Guds kärlek tjänar andra. Vi utnyttjar den. Så vi kan inte kringgå detta. Vi kan inte undvika detta. Vi måste bemöta den. Vi måste kunna ge. Vi måste kunna offra. Vi måste kunna tjäna de andra. Trots att vi är fria, men på grund av Guds kärlek som är i oss från heliga handen, agape, vi vill tjäna andra så att de kan tjäna Gud med och med. Så, hur ger oss våra liv för andra? Hur kan vi ge våra liv för andra? Först, jag har bara två att säga. På grund av tid. Så vi måste först, jag måste förtydliga att när jag sa först, nummer ett, vi måste älska varandra. När jag säger älska varandra, jag menar vi måste älska alla. Jag menar inte bara filio, när du älskar din man, din kvinna, dina barn. Nej, det är mer än så. Det är inte älska de som går i din kyrkan. Vi måste älska alla. Vi måste älska tiggare. Vi måste älska de som missbrukar drog. Vi måste älska de som har hudfärg som inte är likt som dig. Vi måste älska alla. Vi måste älska hemlösa. Vi måste älska dem. Vi måste ge till dem. Vi måste tjäna dem. Vi måste offra för dem. Med Gud. Så när jag sa, vi först att kunna ge våra liv för andra, vi måste älska varandra. I 1 Johannes kapitel 4, 7-8, 1 Johannes kapitel 4, 7-8, Bibeln sa till oss att Gud är kärlek och kärlek är Gud. Vi är Guds barn när vi älskar varandra. Vi är inte Guds barn om vi inte älskar varandra. För Gud är kärlek. Så vi måste älska varandra. I Romarbrevet 13, verserna 8 och 10. Bibeln säger att vi uppfyller Guds lagar när vi älskar varandra. Det spelar ingen roll vad ni gör. Om vi inte älskar, vi har inte uppfyllt Guds lagar. Det finns en kyrka, kallad för Efeso-kyrkan. Om vi läser uppenbarelseboken. De pratar om en kyrka som är i Efesos. De är en fantastisk kyrka. De har noll tolerans för synder. De har noll tolerans för falska profet och så vidare. De var jättefantastiska. Men Gud har ett problem, bara ett problem. Kärlek saknar i deras kyrka. Och på grund av detta, Gud avvisade dem. I andra Korintherbrevet kapitel 5, 13-14, Bibeln sa till oss att Paulus han var trots. Han ville ge upp. Han var trots på grund av han predikar, men de förföljde honom. Men han såg Guds kärlek i honom förhindrade honom att ge upp.
när du har Guds kärlek i oss. I svåra tiden, vi ska inte ge upp. Det är en kraft i oss som ska få oss att fortsätta. Idag kanske det finns olika grejer som går i världen. Även kanske i det ni som lyssnar nu. Men när ni har Guds kärlek, det ska ge oss upp att det finns en bättre dag som kommer imorgon. Så Guds kärlek, när vi har Guds kärlek, vi ska älska varandra. Vi ska älska varandra, vi ska inte ge upp, vi ska inte hata andra folk. Vi ska ge allting som krävs att kunna få andra att bli frälst. Jesus som är Gud, Bibeln sa till oss, han hängde, umgick med syndare. Han åt med syndare. Men om jag frågar dig, har du aldrig umgås med en syndare? Har du aldrig umgås med dem som inte, kanske, de är inte liksom dig? Med Gud hjälper oss. Den andra, som är jätteviktigt, jag ska sluta där. Nummer två. Väckelse, mirakler, tecken och under ska hända när vi kristna är eniga. När vi kristna är eniga. När vi är eniga, det finns kraft som kom. I Apostelgärningen kapitel 1. Kapitel 2, verserna 1 och 2. Apostelgärningen kapitel 2, verserna 1 och 2. Bibeln sa till oss i vers 1 att de var eniga. Och på grund av enighet, heliga ande kom på pinsdagen. Om vi vill se en annan pinsdag, vi som är kyrka, vi måste vara eniga. I Apostelgärningen kapitel 4, verserna 24 och 31. Apostelgärningen kapitel 4, verserna 24 och 31. Bibeln sa till oss att när det finns kärlek bland vi som är kristna, när vi är eniga, vi ska se kärleken ska utlösa kraftig manifestation av Guds heliga hande. Kärlek ska utlösa god manifestation av heliga hande. När de börjar be, när de blir förföljda, Bibeln sa till oss, de börjar be och när heliga hande kom, rummet börjar skaka. Så när vi är eniga, vi är jättekraftiga. Det finns mycket manifestation. Om vi läser igen också, Apostelgärningen kapitel 4, 32, verserna 32 till 33. Vi får se att med stor kraft, Bibeln sa, med stor kraft och stor nåd vittnade apostlarna till Jesus uppståndelse. Med stor kraft, med stor kraft och med stor nåd vittnade de till, men om vi läser 32 först, det sa, de var heniga. 33 nu sa till oss att det blir kraft och nåd. Vi som är i Sverige, vi som kallar oss för kristna, vi måste älska de andra. Vi måste älska som Gud vill att vi älskar. Och jag ber till alla som lyssnar att Gud ska välsigna här. Gud ska bevara här. Guds kärlek genom heliga hande ska komma över här. Guds heliga hande ska komma till era kyrkor och välsigna här och förvandla här. Och hans heliga hande, hans kraft, hans barmhärtighet, hans nåd ska fylla hela Sverige. Så alla i Sverige ska se att Jesus är Herre. Gud välsigna er. Tack och glad påsk. Hej då.
Jag är uppvuxen i en familj med troende föräldrar och Jesus har alltid varit väldigt närvarande i mitt liv och jag har väl egentligen alltid haft en relation till honom. Men trots det så började få väldigt mycket tankar och känslor av skam och rädsla när jag var omkring 17 år gammal. Och jag tänkte att folk skulle döma mig för den jag var och jag såg bara allting som var fel med mig själv. Och det här brottades jag med i perioder i flera års tid. Men 5 år senare så var jag på en missionsresa i Lettland. Och där så skulle teamet jag var med i hålla en gudstjänst. Under hela gudstjänsten så var det som en brottningskamp i mitt sinne, en brottningskamp i mig. Och de här tankarna och känslorna var oerhört starka under hela den stunden. Efteråt så kom en man fram till mig och hans ögon verkligen lyste av Guds kärlek och de lyste av frid. Och han hade upplevt att han skulle be för mig. Så han kom fram och så frågade han, vad vill du att Jesus ska göra för dig? Och då förklarade jag att jag bara ville bli fri. Fri från all den här brottningskampen och sen att jag ville uppleva Guds faders kärlek på riktigt. Så han började be för mig och i bönen så sa meningen att allt mörker som har plågat dig lämnar dig nu. Och i samma stund var det som att all den här brottningskampen, alla känslor av skam, all fruktan bara bleknade bort. Och på en sekund så satte Jesus mig fri. Jag fick också uppleva Guds kärlek på ett väldigt påtagligt sätt. Och Gud, han gjorde mig fri från den här brottningskampen. Och det har aldrig varit detsamma efter det. Hej igen, och nu har jag min sista gäst för den här kvällen och det är Michael Chanda som ska berätta lite själv var han uppväxt. Och nu kommer jag att mixa svenska och engelska här. Så very welcome Michael, mycket varmt välkommen Michael. Thank you so much Christian. So, please tell us about your history, where you're from and different countries you've been lived in, and I will try to translate. Berätta lite om din bakgrund. So, my name is Michael, and I was born in Zambia. And du föddes i Zambia? I lived in Zambia for 4 years. Och levde där i 4 år. Then we moved to Botswana. Och sen flyttade vi till Botswana. So I spent most of my life in Botswana. Så det är där jag levt den mesta tiden. From Botswana, I went to study in Namibia. Sen började jag studera i Namibia. How old do you remember your age during that time? Kommer du ihåg hur gammal du var? I was about 24 years old when I went. 24 år, kom jag till Namibia och där studerade jag. So I studied economics. Där studerade jag ekonomi. I was in Namibia for 5 years. Och där var jag i 5 år. Then I moved to South Africa. Sen flyttade jag till Sydafrika. I also went to pursue my master's in economics. Och där tog jag en examen i ekonomi. And I spent 3 years in South Africa. Och där bodde jag i 3 år. From South Africa, I went to the USA. Och sen flyttade jag till USA. I lived there for about 8 months. Och levde där, bodde där i 8 månader. Then from the USA, I came to Sweden. Och från USA till Sverige. So this is now my 7th year in Sweden. Nu har jag bott i Sverige i 7 år. And in Sweden you fulfilled your examen as a doctor in economy history, is that right? Yes, so I completed my PhD in economic history at Lund University and I am now working at Gothenburg as a postdoctoral researcher. Och nu har jag alltså fullbordat min examen så jag är i doktor i ekonomihistoria och gjorde den utbildningen i Lund. Och nu arbetar jag i min profession fast här i Göteborg. So how long have you been in Gothenburg? I've been in Gothenburg for the last 6 months or so. Så yeah. Bara ett halvår har jag bott här. And we are nearly neighbors. It's just 2 kilometers from each other. Vi är nästan grannar, 100 kilometer.
Okej, tack Jesus. En väldigt enkel enkel sång, men en väldigt utlämnande text. Tack att vi får ge dig den värdighet som du är värd. Samtidigt att vi vet att du Jesus är vår vän. Vi är liksom inte, vi är inte tjänare utan vi är vänner. Så utifrån den vänskapen och den kärlek som du har visat så kan vi med glatt hjärta vända oss mot dig och säga du som har gett allt, dig vill vi ge allt. Klumpigt av mig. Men du, Michael berättade här att han fullbordat sin doktorsavhandling och är nu doktor i ekonomihistoria. Och han har bott i Göteborg i ett halvår och vi är nästan grannar i Bergsjön. Now, Michael, now you're going to preach in this studio and your message is about, it's about faith. Ditt budskap handlar om tro. So my message is about faith, and faith is a message that is very close to my heart because I've seen God moving in my life at different levels and different ways. And even just meeting my wife, it was by faith, and she's currently watching also now, yeah. Han berättar här att hans liv har varit ett liv i tro, han ska också tala om det och är väldigt glad över hur Gud också ledde honom till att hitta sin fru. Och hon tittar också med oss här. So now we are going to prepare. Nu ska vi göra oss redo för förkunnelsen. Jag ska försöka tolka också. I'm going trying to translate. So, men vi går tillbaka till call center en liten stund innan vi tar förkunnelsen. Yes. Vi har bare noen å si her at den kanalen preker Jesus til Sverige. Og når Gud kalte oss til å gjøre det, vi var helt sikkert at Gud ville at ha en kanal, svensk kanal, som er i Sverige, som samler flere mennesker i Stockholm, i Göteborg og flere steder, og vi har Jesus som har fokus og preker Jesus. Og jeg har bedt, Gud, er det til deg? Skulle vi gjøre det? Jeg bor i Norge og hadde veldig fin jobb i Norge, og veldig, alt er bra i Norge, men jeg følte Gud bare i siste 5 år hadde satt på mitt hjerte Sverige, at jeg må bare gå på vannet og komme til Sverige og med alle de medarbeidere bygge svensk kanal, og vi kaller det Sverigekanalen. Og Sverigekanalen har veldig enkelt budskap, at Jesus er svaret. At vi vil gjerne se ungdom blir frelst. Vi har mange ungdom på TikTok nå, på mobil, og de bare deler sitt vitnesbyrd. Og vi ser bildet at Ida, hun er 19 år, hun skulle ikke leve deprimeret, men hun skal oppleve Jesus i sitt liv, så hun kan bli forvandlet. Olav, han skal ikke bli muslim og bare gå til et mørke side, men han blir frelst, og han blir en misjonær utenfor fra Sverige. Og så vi har fått veldig konkret bilde av Ina, som hun er 80 år, hun har vært inn i kirken når hun var ungdom, men hun stoppet å gå til kirken, noe skjedde 50 år siden, og da hun forlater kirke, lemner kirke i 50 år, men akkurat før hun døde, 2 uker, hun fant på satellit på Alente, Donna Bergegård preket til henne og sier, er du klar, er du rede til å treffe Jesus, og da han bestemte å gi sitt liv til Jesus. Og da han gikk til presten 2 dager senere, og fortalte han, jeg blir frelst gjennom den TV-kanalen. Og 10 dager senere, han bare døde, men gikk til himmelen. Så vi føler at Gud kalte oss til å preke til ungdom i Sverige,
om Jesus, om det hellige ande, forvandlet deres liv, og også equip dem. Vi har mange ungdom med oss. På 20. april, vi har nesten 100 ungdom, vi trener dem til å gå til evangeliet. Så det er flere. Det fokus er at folk blir frelst gjennom kanalen. Ungdom og eldre. Eldre, vi skal sørge for dem at de også får evangeliet. Og derfor vi gjør dette. Ikke fordi vi vil gjerne bare ha en ekstra jobb. Nei, fordi vi vil kommunisere evangeliet på hele mitt hjerte. Jeg lemner alt. Hopp ut av båten med Zoran og Donald og de andre. Og Christer og Irene. Alle sammen og Christian. Og bare vi skal gå på vannet. Vi tror at Jesus skal sørge for oss. Og det vi behøver 500 000. Og vi vet at Gud skal sørge for oss. At vi skulle bare se den kanalen. Betale sin satellit. Betale hyring av studier. Og vi har ikke bank. Og vi har ikke onkel Olav. Men vi har Gud som er forsørger. Og han bare snakker med vanlige mennesker. Som deg og meg. Mange ganger Gud sier til meg. Ok, før du spør folk å gi, du må gi selv, og det er så jeg gjør med glede. Så jeg vil oppmuntre deg i kveld, kan være med oss i kveld. Kunne være 500, 5000, det var Gud legge på ditt hjerte, å være med. Og vi vil gjerne se dette gå opp og opp, og vi tror at Gud er med oss i dette. Så jeg er med hele mitt hjerte, vil jeg bare kommunisere med dere visjonen, hjerte til kanalen. Denne kanalen skal være Jesus inne i sentrum, dag og natt, 24-7. Vi preker Jesus hver kveld, klokken 19, vi går på live, med sterk vitnesbyrd om Jesus, med bare forvandling i historien fra Sør-Sverige til Nord-Sverige. Og dette er til Sverige, ikke til andre steder, men Sverige skal bli frelst gjennom denne kanalen. Denne uka vi har din misjonærere, og vi så mange folk fra forskjellige land, Iran og Eritrea og Afrika og Nigeria, og Gud kalte oss til Sverige, til å tjene Sverige. Nasjonen er lovprisning å tjene Sverige. Men vi må ha plattform. Og den plattformen, ja, det koster, men det er gratis til de som ikke er kristne, de som ikke er troende. Men for meg og deg, vi så i Guds rike. Vi så i Guds rike. Så jeg ville bare oppmuntre deg i kveld, før vi kom til en sang og etter siste prek, at vær med og gi en gave så vi kunne bygge Guds rike inn i Sverige. Vi går til vitnesbyrd snart på dette. Under vitnesbyrd, jeg opplever at kanskje Gud sier til deg, du må gi bare 3000 kroner, eller 10 000 kroner, eller 300, det vet jeg ikke. Men det viktigste er at du er med og bygger Guds rike, og tilsammen vi har den fritt svensk kanal bygget på 12 steinene. Gud ga meg din 12 steinene, akkurat som Josva bygger altere, og tilbe Herren at vi skal bygge på steinene. Og de steinene er alle de mennesker som er med oss, som bygger Guds rike inne i Sverige. Vi har tro på dette, at Gud skal sørge for oss. Og når du har ingen til å stole på, bare Gud og Guds folk, da du vet at det må være Gud, han må komme og gjøre det mirakel. Hvordan han skal gjøre det? Det er sin business. Altså at du ser på oss i kveld, dette er en mirakel. Vi, 2 måneder siden, vi hadde ingenting. Ingenting. Vi hadde ikke satellit, vi hadde ikke utstyr, vi hadde ikke studio, vi hadde ingenting. Vi hadde bare en kall, ja, hopp og ut av båten. Men Gud, jeg har ingenting. Vi har ingenting. Du har meg. Bruk av staben, det du har, og Gud, jeg skal lede deg. Og det er den staben i denne tiden, det er de team rundt meg. Sosiale medier, enkel ting. Og derfra 12. februar, Gud bare sørger for oss med penger, med satellit, med utstyr. Så vi allerede har sett Guds trofasthet inn i dette. Og nå, vi bare i siste 2 kveldene i mars, vi må bare rope til Gud, Gud, du må være med oss, du må hjelpe oss, du må bare komme på en mirakuløs måte. Vi vet ikke hvordan, men det er ditt. Du kan alltid i siste minutt og overraske oss. Så vær med og be til Jesus, be for oss, så vi kunne tilsammen bygge Guds rike. Jag har växt upp i en bra och trygg kristen familj, men förra året när jag gick en bibelskola med YWAM i USA så fick jag en helt ny relation till Gud. En personlig relation där en hunger för egen tid med honom föddes i mig. Nu bor jag i Redding, Kalifornien och går BSSM, en annan bibelskola genom kyrkan Bethel. Jag har bara varit här drygt en månad, men Gud har ännu en gång mött mig på en helt ny nivå.
Guds närvaro i skolan är helt otrolig. Varje dag så har vi helt underbar lovsång och fantastisk undervisning med så bra lärare. Men faktum är den att min allra starkaste möten med Gud har varit när jag spenderat egen tid med honom. När ingen annan sett eller hört, då har han kommit på så personligt sätt och mött mig. Och många gånger har Helige Ande kommit så starkt över mig att jag inte kunnat hålla tårarna tillbaka. Och han har bara övertygat mig om hans kärlek till mig på ett så personligt sätt. Och det är något som jag aldrig tidigare upplevt innan jag fick den här personliga relationen till Gud. Så jag skulle verkligen vilja uppmuntra er att prioritera egen tid med Gud. För i de stunderna så kommer han att möta den på ett helt unikt och personligt sätt. Något som inte går att beskriva i ord. I ett personligt möte med Gud så kommer han att ge en sån djup längtan efter mer av honom. Och det är också där, in the secret place, som man bygger på sin personliga relation med Gud. Och det är så otroligt viktig grund att kunna stå på i livet. För det kan bära en igenom alla säsonger. Och efter att ha upplevt den här personliga närvaron med Gud, då inser man att han är värd allt. Men Gud bevisar sin kärlek till oss genom att Kristus dog för oss medan vi ännu var syndare. Om Gud var villig att offra sin egen son, Jesus Kristus, till att lägga ner sitt eget liv och dö för oss medan vi var syndare, alltså när vi gick vår egen väg och inte ville ha med honom att göra, om Gud var villig att offra sin son för oss när vi var i vårt sämsta tillstånd, hur mycket mer skulle han då inte vara villig att göra för oss nu? Nu när Jesus har uppstått för oss. Nu när vi är hans. Nu när han har förlåtit oss alla våra synder och gett oss sin egen rättfärdighet och förklarat oss helt skuldfria. Nu när vi är hans älskade barn som han har lovat att aldrig lämna eller överge, hur mycket mer skulle han då inte vara villig att göra nu? Han som inte skonade sin egen son utan utlämnade honom för oss alla. Hur skulle han kunna annat än också skänka oss allt med honom? Hur det än ser ut i ditt liv, vad som än händer och vad du än går igenom, så kom ihåg, du är inte ensam. I honom har du allt vad du behöver. Hur skulle han kunna annat än att göra vad som helst för just dig? Good evening, brothers and sisters, joining us from different parts of the world. God kväll på er alla som är här och ni är ju från många olika delar av världen. My name is Michael. Jag heter Mikael. And I will be speaking on living by faith. Och jag kommer att tala om att leva av tro. I want to first begin by stressing the importance of faith. Jag vill först understryka betydelsen av just tro. And there is no better place to begin than Hebrews 11 verse 6. Och då är det bäst att börja i Hebreerbrevet kapitel 11 och vers 6. So I will read from Hebrews 11 verse 6. Och där står det följande i Hebreerbrevet 11 verse 6. The Bible says. Bibeln säger. And without faith it is impossible to please God. Utan tro är det omöjligt att behaga Gud. Because anyone who comes to him. Därför var en som kommer till honom must believe, måste tro that he exists, att han existerar, and that he rewards those who earnestly seek him, och att han belönar dem som ivrigt söker honom. The Bible in this passage of scripture, Bibeln säger här, stresses the importance of faith, understryker vikten av tro. Faith is so imperative for Christian living. Det är så betydelsefullt i det kristna livet. That it is impossible to please God without it. Det är omöjligt att behaga Gud utan att ha den tron. So then if it is impossible to please God without faith. Så om det är omöjligt att behaga Gud utan tro. Then we must understand.
Då måste vi förstå what faith is and how it works. Vad tro är och hur den fungerar. So today I want to teach idag vill jag undervisa om about some principles om en del principer of living by faith av att leva av tro. And I want to begin och jag börjar med by defining what faith is. Att beskriva vad tro är. In fact, det är faktiskt så här. I will quote from the Bible. Att jag kommer att citera från Bibeln. Because the author of the book of Hebrews, för Hebreerbrevets författare, does very well in defining faith for us. Beskriver tro på ett väldigt bra sätt. In the book of Hebrews 11 verse 1. Och i Hebreerbrevet kapitel 11 vers 1. The author tells us, så står det så här. Faith is the confidence att tron är förtroendet. That what we hope for, att det vi verkligen hoppas på, will actually happen. Kommer faktiskt att hända. It gives us assurance. Det ger oss en garanti, en inre försäkran. About things we cannot see. Om det som vi ännu inte kan se. To bring this scripture into perspective. Om vi ska ta in det här i ett perspektiv. Imagine this. Föreställ dig det här. You are walking through a dark forest. Du går igenom en mörk skog. And you cannot see anything that is in front of you. Och du kan inte se någonting framför dig. But you trust a friend. Men du har förtroendet för en vän. Who is walking ahead of you. Som går framför dig. With a flashlight. Med en ficklampa. You have faith in your friend. Du har den här tron till den här vännen som går framför dig. That even though you cannot see where you are going, även om du inte ser dina steg framför dig, he is guiding you to the right place. Så leder han dig till den rätta platsen. He is leading you to the place where you are supposed to go. Han leder dig till den plats där du verkligen ska komma. When I give this analogy, och när jag ger den här bilden, I am reminded of the psalmist David. Och påminns om psalm från David. When he said, när han sa, ye though I walk through the valley, även om jag vandrar i dödsskuggans dal, of the shadows of death, i dödsskuggans dal, I will fear no evil, så fruktar jag inget ont, for thou art with me, för du är med mig, thy rod and thy staff they comfort din me, din käpp och stav tröstar mig. Essentially the psalmist David, den här salmen säger verkligen was saying to us, det säger till oss, that even though I'm surrounded by enemies, även om vi är omgivna av fiender, even though I am uncertain about what is ahead of me, och även om jag är osäker på vad som väntar framför mig, I trust that God my father, så litar jag på att Gud min far, will provide for me, vill försörja för mig, will protect me, och beskydda mig, and will lead me, och vill leda mig. And just like the psalmist David, och just som vi läste i psalmen från David, God wants us to trust him with the entirety of our being. Gud vill också att vi ska förstå att det här är någonting som vi har fått ifrån honom. Trusting that he is who he says he is. Att han är den han säger sig vara. And he will do what he said he will do for us. Och han vill göra det som han har lovat att göra för oss. Next, nästa. I want us to quantify faith. Så vill jag att vi ska förklara ytterligare tron. The Bible recognizes two types of faith. Därför att det finns två olika typer av tro enligt Bibeln. There is little faith. Det är liten tro. And there is great faith. Och det är stor tro. So I want us to look at two examples. Så jag vill visa på två exempel. That bring these types of faith. Som verkligen visar de här två olika sorterna into perspective. I ett speciellt perspektiv. So in Matthew chapter 8. Och i Matteus kapitel 18, verse 26, vers 26, the Bible says, då säger Bibeln så här. He replied, han svarade, you of little faith, du som har liten tro, why are you so afraid? Varför är du så rädd? Then he got up and rebuked the winds, och han steg upp och han tillrättavisade vinden, stormen, and the waves, och vågorna, and it was completely calm, och det blev alldeles stilla. This scenario, det här scenariot that we read about, som vi läste om här, it took place, det hände just after Jesus, direkt efter att Jesus had been ministering to a crowd, hade betjänat en väldigt stor skara. Then him and the disciples, då han och lärjungarna, got on the boat to sail to Gadarenes, steg i båten och var på väg till Gadarenernas land. So as they were sailing, och när de höll på att åka i båten där och segla, the Bible says, så säger Bibeln plötsligt, suddenly there was a furious storm, att det kom en våldsam storm, but Jesus was asleep.
people. Jesus han sov. And I can imagine because Jesus had been ministering. Och jag kan föreställa mig detta för Jesus hade ju betjänat så många människor. So he was tired. Han var jättetrött. For him to sleep through the storm. Och han kunde bara liksom sova där mitt i stormen. So when the storm came. Och när stormen kom. The disciples became afraid. Då blev ju lärjungarna jätterädda. Now remember that. Men kom ihåg det här nu. Faith and fear cannot coexist. Att tro och fruktan kan inte samexistera. When faith comes in, för när tro kommer in, fear departs. Då försvinner oron, fruktan. And when fear comes in, och när fruktan kommer in, faith departs. Då är det som att tron lämnar oss. So the disciples were overcome by fear. Så lärjungarna de liksom blev besegrade av den här fruktan. And they began to shout. Och då började de så ropa. Jesus save us. Jesus fräls oss. So in Matthew chapter 8 verse 26. Och i Matteus 18:26. Jesus responds to them. Så ger Jesus svaret. He says to them, "O ye of little faith." Och han säger, "O ni klentrogna." And Jesus rebuked the wind. Och Jesus tillrättavisade stormen. So we have to understand. Vi behöver förstå. That the disciples are vi behöver förstå att lärjungarna were afraid even though Jesus was with them on the boat. De var rädda även om Jesus var med i båten så var de rädda. How could the King of Kings hur kunde konungarnas konung allow his disciples to drown? Tillåta lärjungarna att drunkna, hur kunde de ens tänka det? Because even though Jesus was asleep from a humanly perspective även om Jesus sov på liksom i ett mänskligt perspektiv he was awake as God. Så var han ju vaken som Gud som han är. Because Jesus, därför Jesus was fully man, han var full full människa and fully God. Och han var fullkomlig människa och var fullkomlig Gud. And we know that the Bible tells us. Och vi vet att Bibeln säger oss that God neither sleeps nor slumbers. Att Gud han varken sover han slumrar inte ens till. So there was no way that God, Jesus himself was going to allow his disciples to drown. Så inte en chans att han skulle tillåta att lärjungarna skulle drunkna. If only they had this revelation of Jesus. Om de bara hade den här, om de hade haft den här uppenbarelsen av Jesus. They would have remained calm in the midst of the storm. Då hade de förblivit helt kolugna mitt i stormen. And sometimes in life. Och ibland i livet. We are like the disciples. Så är vi som de här lärjungarna. Whenever we are faced with storms. Så fort det kommer stormar i våra liv. Whenever we are faced with challenges. När vi möter utmaningar. We forget the God who has brought us where we are. Och så glömmer vi bort den Gud som har fört oss dit vi är. And we start looking for solutions in other places. Och så tittar vi på mänskliga lösningar. But I want you to be encouraged. Jag vill att du ska bli uppmuntrad. I want you to remember. Att du ska komma ihåg. That even in the midst of the storm. Att mitt i stormen. Jesus is with you. Även mitt i stormen är Jesus med. Because he promised us. Därför att han har lovat oss. That I will always be with you. Att alltid vara med oss. Until the end of the age. Intill tidens slut. So remember. Så kom ihåg. That when fear comes in. Att när fruktan kommer in. Faith departs. Så lämna tron. And that is the place of little faith. Och det är det handlar om när man har lite tro. So how does great faith look like? Men hur ser det ut med stor tro då? Let's read from the book of Matthew chapter 25. Och nu ska vi då läsa i Matteus kapitel 25. So, Matthew 15 verse 25 to 28. Förlåt, Matteus 15 vers 25 till 28. The Bible says. Bibeln säger. The woman came and knelt before him. Att en kvinna kom och böjde knä framför Jesus. Lord help me. Och sa Herre hjälp mig. She said. Sa hon. And he replied. Och han svarade. It is not right to take the children's bread. Det är inte rätt att ta barnens bröd. And toss it to the dogs. Och ge det till hundarna. Yes it is Lord she said. Ja så är det Herre sa hon. Even the dogs eat the crumbs. Även hundarna äter smulorna. That fall from the master's table. Som faller ifrån mästarens bord. 28. Och i vers 28. Then Jesus said to her. Då sa Jesus till henne. Woman. Kvinna. You have great faith. Du har stor tro. Your request has been granted. Du har fått bönesvar. Du har fått svar på din önskan. And her daughter was healed at the moment. Och den här dottern, den här kvinnans dotter blev helad i det ögonblicket.
Matteus in this chapter, i det här kapitlet, presents the story of the Syrophoenician woman. Visar den här berättelsen från den här syrofeniska kvinnan. Who was vexed by a demon. Som hade liksom en demon. The woman approached Jesus. Hon närmade sig Jesus to heal her daughter. För att dottern skulle bli frisk. In response to her request. Och som svar så säger Jesus följande. Jesus says to her. Då säger Jesus till henne. Let the children be fed first. Låt först barnen få sin näring och föda. For it is not fair to take the children's food. För det är inte rättvist att ta barnens mat and throw it to the dogs. Och kasta det till hundarna. In response to Jesus, i respons till Jesus, the Syrophoenician woman, så svarar den här så får den här kvinnan från Syrofenicien svaret. Say to Jesus. Säg till Jesus. Even the dogs, även hundarna, eat the children's crumbs, äter smulorna som barnen lämnade efter sig. And Jesus was astounded, och Jesus han var liksom verkligen imponerad av det här. By the woman's persistent faith, därför att kvinnan hon hade en uthållig och en ihärdig tro. Because I can imagine, för jag kan föreställa mig, that if you tried, att om du försökte, to ask for a request, om du liksom hade en sån här stark, from somebody, stark bön eller en önskan från någon annan. And they called you a dog. Och de kallade dig för en hund. You would get offended. Då skulle du bli förolämpad. And you would walk away. Och du skulle bara gå därifrån. But even when Jesus, men även om Jesus, told the Syrophoenician woman, och sa det här till den här kvinnan, that you do not take the children's bread, att du inte ska ta barnens bröd, and give it to the dogs, och ge det till hundarna. She was not offended. Så valde hon att inte bli kränkt. She knew who Jesus was. Därför hon visste vem Jesus var. And she knew what Jesus could do. Hon visste vad Jesus kunde and göra. She was persistent in her faith. Och hon var ihärdig she i sin says, tro. Yes, master. Hon sa ja, mästare. Even dogs, även hundarna, eat the crumbs, äter smulorna, that fall at the master's table, som faller från mästarens bord. So the Syrophoenician woman, så den här syrofeniska kvinnan, teaches an important principle about faith. Undervisar oss om trons princip. Faith is persistent. Att tron är ihärdig. Faith never gives up. Tron ger aldrig upp. If persistent faith, ihärdig tro, is great faith, det är stark tro. If you want, om du vill, the will of God, Guds vilja med ditt to be done on earth, att Guds vilja ska ske här på jorden, as it is in heaven, som den är i himlen, then you have to operate, då måste du operera, from a place of great faith, utifrån en plats, en position i stark tro. One of my favorite preachers, en av mina favoritpredikanter, Charles Spurgeon. He says, han säger så här. A little faith, en liten tro, will bring your soul to heaven. Det kommer att ta din själ till himlen. A great faith, men en stor tro, will bring heaven to your soul. Kommer att dra ner himlen till din själ. Let thy will be done on earth. Ske din vilja på jorden. As it is in heaven. Så som i himlen. For his will to be done on earth. Så att hans vilja sker här på jorden. As the children of God. Som Guds barn. We need to come to a place where we operate from the place of great faith. Så behöver vi aktivera våran tro på det här sättet. So God desires that we transition. Så Gud önskar att vi kommer in i den här förvandlingen eller övergången. From a place of little faith. Från liten tro. To a place of great faith. Till stor tro. So then you might be asking, how exactly do we do that? Så nu kanske du undrar, hur ska vi komma dit? The Bible gives us instructions. Bibeln ger oss svaret och instruktionerna. In the book of Romans, chapter 8, verse 10. I Romarbrevet 8 och 10. The apostle Paul expresses himself profoundly by emphasizing that. Så säger aposteln Paulus det här och verkligen fördjupar den här sanningen. But what does it say? Men vad säger egentligen bibelordet? The word is near you. Att ordet är dig nära. It is in your mouth. Det är i din mun. In your heart. I ditt hjärta. That is. Och det är. The word of faith. Och det är trons ord. We are proclaiming. Som vi proklamerar. It's important to note. Det är så viktigt att notera det här. That the apostle Paul. Att aposteln Paulus. Equates the word of God.
Han talar när han talar om Guds ord. With the word of faith. Och jämför det med trons ord. Essentially, han säger att det är samma, trons ord och Guds ord. The word of God. Guds ord. Is synonymous with the word of faith. Är synonymt med tro. This means that. Det betyder följande. When we dedicate our time. När vi överlåter vårt liv. To studying and internalizing the word of God. Vår tid till att studera ordet så att det blir ett med oss. When we attend church. När vi går till, är med i en församling and hear the proclamation och hör ordet proklameras, talas ut of God's word, Guds ords proklamation, our faith grows. Då växer våran tro. Our faith grows. Tron växer. Because the word of God, därför att Guds ord is the word of faith, är trons ord. And Paul, when he's referring to saving faith, och Paulus refererar till en frälsande tro här in Romans 10:17, i Romarbrevet 10:17. He says, då säger han så här. Consequently, att konsekvensen är så här. Faith comes from hearing. Tron kommer av hörandet. The message. Ord, budskapet. And the message is heard through the word about Christ. Och hörandet kommer genom kraften i Kristi ord. So again, Paul is reminding us. Så återigen så påminner Paulus oss om. That faith comes by hearing. Att tron kommer av hörandet. And hearing the word of God. Av att höra Guds ord. Because. Därför. For you to know Jesus as the healer. För att du ska lära känna Jesus som den som helar. You need to have a revelation. Så behöver du ha en uppenbarelse. That he is the healer. Att han är den som helbrägda gör. And the revelation. Och uppenbarelsen. Comes by studying your word. Kommer av att du studerar ordet. It comes by hearing the proclaimed word of God. Kommer av att du hör ordet proklameras. But it does not stop. Men det stoppar inte där. Avbryts inte där. At us reading and hearing the word. Så det av att vi bara hör och läser. The apostle James. För Jakob säger. Tells us in James 1:22. I Jakob 1:22 så står det följande. Do not merely listen to the word. Att var inte bara ordets hörare. And so you deceive yourselves. För då bedrar du dig själv. Do what it says. Men gör också vad ordet säger. The apostle James, aposteln Jakob, is telling us, säger oss följande, that hearing the word is just the starting point. Att lyssna till Guds ord, det är bara startpunkten. But true faith, men sann tro, is demonstrated, demonstrerad i, by putting the teachings of God's word, att vi tillämpar undervisningen, into practice, i praktisk handling. It is one thing to know, det är en sak att veta, that the Bible says, att Bibeln säger, you shall lay your hands on the sick, att du ska lägga dina händer på den sjuka. And they will be healed. Och de ska bli helade. It is another thing. Det är en annan sak. To go into the world. Att gå in i ordet eller gå in ut i världen. And actually lay your hands on the sick. Och verkligen göra det här också, lägga våra händer på den sjuka. It takes faith. Då behöver du ha tro. To go out into the world. När du går ut i världen. And lay your hands on the sick. Och lägger händerna på den sjuka. But many believers today. Men många troende idag. Are afraid. De är rädda. To go out and pray for the sick. Att bota sjuka. Because they ask themselves. Därför att de frågar sig själva. What if people don't get healed? Men tänk om de inte blir friska när jag But ber. Remember this. Men kom ihåg det här. Your role is to be obedient. Din roll handlar om att lyda. And God will take care of the healing. Och Gud tar hand om helandet. So if the Bible says go Så ye therefore. Bibeln säger gå därför ut. And lay your hands on the sick. Lägg händerna på Just sjuka. Be obedient. Bara lyd. And go and lay your hands on the sick. Och lägg händerna på de sjuka. And God will heal the sick. Och Gud ska hela de sjuka. So in summary. Och då om vi summerar det här. Faith, tro, comes by reading, kommer av att vi läser, and hearing the proclaimed word of God. Och hör ordet förkunnas. But we do not stop at hearing. Men vi får inte stanna där. We believe, vi tror, trust, och förtröstar, and act. Och så agerar vi i tro. And even as I come to the end of the sermon, och nu när jag kommer till slutet av predikan här, I want us to look at a case study. Så vill jag liksom se på ett speciellt fall. Where these principles are demonstrated. När de här principerna jag har talat om här verkligen blir praktiserade. This is the case study of the woman with the issue of blood. Och det fall vi ska kolla på. Det handlar om kvinnan som hade en blodgång ifrån Markus kapitel 5 vers 21 till 43. So the Bible says in Mark 5:21 to 43.
Och i det här bibelsammanhanget så säger Bibeln A large crowd followed and pressed around him. Att det var en väldigt stor skara som följde Jesus och de liksom pressade sig runt omkring honom. And a woman was there who had been subjected to bleeding for 12 years. Och en kvinna var där som hade lidit av blodgång under 12 år. She had suffered a great deal under the care of many doctors. Och hon hade också besökt många olika doktorer. And spent all she had. Och förbrukat alla sina tillgångar. Yet instead of getting better. Men hon hade inte blivit bättre, utan hon hade blivit sämre. She grew worse. Hon hade blivit sämre. When she heard about Jesus. När hon hörde om Jesus. She came up behind him. Då närmade hon sig honom bakifrån. In the crowd and touched his cloak. Och mitt i folkskaran så bara rörde hon vid hans mantel. Because she thought. Därför att hon tänkte. If I just touch his cloak. Om jag bara får röra vid hans kläder. I will be healed. Så kommer jag bli frisk. Immediately her bleeding stopped. Och direkt när hon gjorde det så stannade hennes blodgång av. And she felt in her body. Kände i sin kropp. That she was freed from her suffering. Att det här lidandet, den smärtan, den bara försvann. At once, och Jesus frågade Jesus direkt. Realized power had gone out of him. Jesus upplevde själv att det kraft gick ut från mig. He turned around in the crowd. Och han vände sig om mitt i alla, bland alla de här människorna. And asked, och så frågade han. Who touched my clothes? Vem rörde vid mina kläder? You see the people crowding against you. Men du ser ju mycket människor omkring dig, His disciples answered. Sa hans lärjungar. And yet you can ask. Och ändå så frågar du. Who touched me? Vem rörde vid mig? But Jesus kept on looking around to see who had done it. Hon bara fortsatte att kolla sig omkring. Vem har gjort det här? Vem har rört vid mig? Then the woman. Och då sa kvinnan. Knowing what had happened to her. Hon visste ju vad som hade hänt med den. Came and fell at the feet of Jesus. Och då faller den här kvinnan framför Jesus för trembling with fear. Hon skakar av fruktan. And told him the whole truth. Och så berättar hon hela sanningen för He Jesus. He said to her. Men då säger Jesus till henne. Min dotter, your faith has healed you. Din tro har helat dig. Go in peace and be freed from your suffering. Gå i frid och var fri ifrån ditt lidande. So Mark here. Så lägg märke till här. Is telling us. Att det här säger oss. About the story of the woman with the issue of blood. Att berättelsen om kvinnan med blodgång. This woman. Den här kvinnan had suffered with this disease hade lidit av den här sjukdomen for many years. Så många år. And the Bible says Bibeln säger she had been to many doctors att hon har varit till många läkare and she spent all that she had. Och hon hade inga pengar kvar. And yet her condition grew worse. Och ändå så blev bara hennes tillstånd sämre. Then she heard that the master Men så hörde hon om mästaren was in the area. Att han var i området nära i trakten. One thing we must understand. Vi måste förstå någonting här. Is that according to the Levitical law? Att det är överensstämmelse med den levitiska lagen. The woman with the issue of blood. Så fick den här kvinnan som hade blodgång. Was considered as an outcast. Hon räknades som utstött. She was considered as unclean. Hon räknades som en oren. And by law she was supposed to be in isolation. Och enligt den levitiska lagen skulle hon hålla sig borta från folk. Because anyone who she touched. Därför att alla som hon rörde vid. Became unclean. De blev också enligt den här lagen orena. If the crowd found out about her condition, om folkskaran skulle komma på henne att hon hade den här sjukdomen och gick omkring she was liable to punishment for disobeying the law. Då skulle hon utsättas för att då skulle lagen säga att hon var skyldig till ett brott. However, hur som helst, the Bible tells us that så säger Bibeln så här, this woman had heard att den här kvinnan hade hört talas om about Jesus. Om Jesus. Remember, kom ihåg, faith comes by hearing. Att tron kommer av hörande. Hearing the proclaimed word of God. Höra proklamationen av Guds ord. But she didn't stop at hearing. Men hon stoppar inte vid att bara lyssna till ordet. Because the Bible says, Bibeln säger, she thought in herself, att hon tänkte if inom I can sig just touch the hem of bara his garment, kunde röra lite vid Jesu kläder. Then I will be made whole. Då blir jag frisk. So she believed. Så hon trodde. And she trusted. Hon litade på. That Jesus was who he said att he Jesus was. Jesus var den han sa sig vara. And he could do what he said he could do. Och att han kunde göra det som han hade lovat att han kan göra. Och att han gjorde det.
But she not only believed. Men hon trodde inte bara det här. But she also acted. Hon handlade också i tro. On what she believed. Hon handlade på sin tro. It is one thing to believe. Det är en sak att tro. It is another to act. Men det är ytterligare en annan sak att också handla och agera i tro. Because she would have heard about Jesus. Hon kunde bara liksom ha hört om Jesus. She would have believed. Hon kunde trott. And she could have walked away. Och bara gått därifrån. And she could not have received her healing. Och liksom missa sitt helande. But the woman with the issue of blood. Men kvinnan med blodgång. She heard. Hon hörde. She believed. Hon trodde. And she acted on her hon faith. Hon agerade i tro. The Bible says. Bibeln säger. There were so many people around Jesus. Det var Jesus. Så många människor runt omkring. And I can imagine. Jag kan föreställa that mig. That it took a great deal. Att det liksom hade stor betydelse. For the woman to reach where Jesus was. Att hon fick verkligen anstränga because sig för att komma Jesus nära Jesus. Because when Jesus was performing miracles. För när Jesus gjorde mirakel. There were multitude of people around him. Det var otroligt många människor knökade runt omkring honom. And I can imagine. Jag kan föreställa mig. That she was pushing people. Att hon liksom var tvungen att knö sig fram och and tvinga some sig people fram. Were even pushing her away. Andra försökte också säkert knuffa undan henne också. But she was persistent in men hon var ihärdig i sin tro. Because she said, därför att hon visste, if I can only touch the hem of Jesus' garment, om jag bara får röra vid Jesu I will be made whole. Då så kommer jag bli hel. She did not allow the crowd att den to stop her from kunde hindra touching the hem of Jesus' garment. Inget kunde hindra henne från att röra vid Jesu. Var ihärdig. And she took the risk. Hon tog risken. And Jesus healed her. Och Jesus botade henne. He freed her from her sickness. Han friade henne från sjukdomen. The sickness that had made her. Och den här sjukdomen to spend all her money. Plågat henne och hon hade slösat bort alla sina pengar eller betalat allt hon ägde. But when she met Jesus. Men när hon mötte Jesus. She believed in him. Så trodde hon på honom. And she acted on his words. Och agerade på Jesu ord. So like the Syrophoenician woman. Så precis som den syrofeniska kvinnan. Like the woman with the issue of blood. Och kvinnan med blodgång. Jesus is calling us to trust in him. Jesus kallar oss att ha förtroende för honom. He is calling us to trust that he will be able to provide for us. Att han har makt och möjlighet och vill försörja oss. He is calling us to trust that he will heal us and deliver us. Att han kan hela oss och befria oss. And as I come to the end of my message. Nu när jag kommer till slutet av mitt budskap. I want these words to continue resonating in your heart. Jag vill att det ska fortsätta och resonera i ditt ge en resonans i ditt hjärta. Faith believes. Att tron. Faith is persistent. Tron skapar förtröstan och tron skapar en ihärdighet. Faith trusts. Och den skapar en tillit. Faith acts. Och den agerar. And faith takes the risk. Och tron tar risken. May you believe God for whatever you are trusting for and may God do it. Tro att Gud kan göra det för dig. Thank you. Thank you. Tack så mycket. Redan i tidig ålder så hade jag väldigt mycket problem med sömnproblem, mardrömmar i mitt liv. Och en natt efter en mardröm så vaknade jag upp gråtandes och framför min säng så ser en man hela hans strålar och han kollar på mig och säger Jonathan, du behöver inte vara rädd. Och efter det så har jag aldrig tvivlat på Gud riktigt eftersom jag fick veta från min mamma att hon hade bett just om orden att Jesus skulle säga till mig att jag inte behöver vara rädd. Men i mina tonår så vända mig bort väldigt mycket från Gud, börja gå min egen väg som väldigt många gör och jag börjar bråka väldigt mycket i skolan, hade väldigt mycket problem med datorspel och annat som drog mig bort ifrån Gud och jag hade även mycket problem med ångest och sömnproblem i mitt liv som jag också tog mediciner för och jag hade även ätstörningar också som bieffekter av mediciner jag tog och kunde inte äta normalt och växa normalt och läkarna sa även att jag skulle sluta växa och bara bli 1,50 lång. Och detta ledde till att de även ville med hormoner för att jag skulle börja växa normalt. Vilket min mamma var emot och inte tillät mig att ta. Därefter så började jag följa med min pappa till kyrkan när jag var 16 år. Och där så såg jag hur människor tillbar Gud med ett äkta och genuint hjärta. Och de hade en glädje i sitt liv som inte jag hade sett innan. Och jag bara bröt ihop när Guds ande berörde mig.
Och jag bara fick sån längtan efter Gud. Så efter det så började jag läsa Bibeln på kvällarna. Och jag bara fick sån frid när jag började läsa Bibeln. Och alla mina sömnproblem försvann. Därefter så märkte jag också hur mina mardrömmar försvann. Jag kunde börja äta normalt. Mina ätstörningar försvann. Jag började växa normalt. Och därefter så när jag kom till evangelierna och såg att Jesus gav sitt liv för mina synder. Så bara blev det personligt för mig. Och jag bara bad Jesus förvandla mitt liv. Sätta mig fri från mina mediciner. Och förlåta mig mina synder. Och efter det så bara märkte jag hur jag gick från att vara en hatisk person i skolan. Till att kunna förlåta de människor som gjort fel mot mig. Och börja älska människor. Wow! Dette var fantastisk beredskap å preke om tro. Og jeg sitter der ute i green room og hører, og så Gud, dette budskapet til meg mer enn alle andre, at vi må ha tro på Gud. Du må bare tro at Gud kan gjøre det. Og jeg bare, tusen takk for vår broder som bare kommer med en sterk budskap. Vi er så takksom at du står med oss. Snart vi skal ha Donald Bergegård komme til oss fra Florida. Men jeg ville bare oppmuntre deg til å stå med oss i dette og se. Nå vi har tippe 160, og jeg ber i Jesu navn, vi kan kanskje tippe over 200. Hvem vet hva kan Gud gjøre i neste to timer? Tusen hjertelig takk for Annika med 2000 kroner, og vi har fått nå flere steiner opp her. Og det er bare så enkelt. Hvorfor gjør vi det? Fordi Gud kalte oss til å gjøre det. Vi satt i båten, trygge i Norge med alt, og vi gjør masse fine ting og sånn, men Gud sa, ok, hopp ut av båten, gå i tro, og det er bare du må være lydig til å gjøre dette. Du har ikke garanti, men du bare har garanti at det er mennesker er med deg, og Gud er med deg. Gud sender riktig folk til å støtte hva Gud kalte oss til å gjøre. Hva Gud kalte oss til å gjøre? Han kalte oss til å preke evangeliet over hele Sverige. Nå svenske ungdom med evangeliet. Svenske ungdom skal ikke gå fortapt, de skal ikke dø, de skal ikke gå i mørket, men de skal høre Jesus gjennom TikTok. Jeg har bedt med nesten 14 ungdom å ta imot Jesus på TikTok. Og det er en fantastisk mulighet. Og det har jeg følt at det er ny DNA kommet inn i Sverige-kanalen, at vi skal ha mange ungdom som blir løst og blir bare brukt av Guds rike. Og det er bare i tro, fordi bare Gud kobler oss med flere ungdom, som vi kan bare løse dem og gi dem plattform. Ikke bare det, men også de unge skal ikke bli bare gå i mørke side med andre religioner, men de skal bli frelst. Og det er det som vi brenner for. Vi brenner for også de eldre mennesker som har vært ikke i kirke lenger. De sitter hjemme og går gjennom parabol, og de ser at Jesus er glad i dem. Og denne uke vi ser at alle de fargerike mennesker som Gud kobler oss med, så de kan med sterk budskap til deg hjemme. Hvorfor vi betaler så mye penger for satellit? Fordi vi vil være tilgjengelig til mange mennesker utenfor den kirkegata, men de sitter hjemme og kanskje ikke har kobling med menighet. En broder bare tatt kontakt med meg i Vest-Norge, ikke han er svensk, men i Vest-Norge, fant Sverigekanalen og opplevde dette sterk, at nå vi når ungdom i Sverige. Så jeg ville bare appellere til deg i kveld, at kan gi en gave, en kjærlighet, gave, en offer, akkurat i denne uke, når vi husker at Gud offrer sin egen sønn, så folk kan bli frelst. Det kan være deg og meg. Jeg må gå på vannet, og du også kan gå på vannet og tro på Herren, at vi kan må offre så evangeliet går fritt i svensk jord med mange, mange, mange husstander. Det kan være 500 kroner, det kan være 5000 kroner, det kan være 10 000 kroner. Noen sendte melding og sa, vi ber for flere folk som gir, og bare ga det. Vi ber for tre som gir 3000, og to som gir 5000. Hvem vet hva kan skje i kveld når Donald kommer og han har budskap på sitt hjerte til å snakke til deg. Det er ikke mer penger å gjøre, men det er at du bygger Guds rike til sammen med oss. Du er en av de som bygger stein, og bygger en stein over en stein over en stein. Men hva skjer om det ikke skjer? Det vet vi ikke. Vi må stole på Gud. Det er det akkurat det vi preker.
i kveld, og da vi lever inn i da hva vi preker. Vi har ikke en bank, vi har ikke en store kirke som står bak oss, men vi har Gud som leder oss, som vi stoler på han, som vi går og sier, Gud, jeg vil bare følge deg. Her er kanalen åpen på satellit. Bruk den kanalen til å nå mange mennesker med evangeliet. Så jeg ville bare oppmuntre deg under sangen, og da Donald kommer snart, at du kan være med og gi en gave. Hvis du er i Norge, det er mange som ser kanalen i Norge, og vi er veldig glad i nordmenn. Og vi har en time hver dag fra klokka 18 til klokka 19 på norsk. Så du kan være med og gi en kjærlighetsgave, en påskegave, en hilse, en offergave til kanalen. Så kanalen går ikke svart, men vi betaler satellit, vi betaler hyring av studiene, vi betaler de som jobber her, vi betaler alle leie av utstyr, de tingene basic, så vi kan være på luftet. Vi kan fra Norge, og kan også fra Sverige. De folk som er glad i kanalen, du kan være med og bygge i Guds rike. Vi er så takksomme. Jeg føler som en liten unge, jeg lever i en mirakel. Siden 1. februar, jeg hoppet ut av båten, og alle trygghet jeg hadde, og bare akkurat som jeg kom til Norge 23 år siden med bare 30 dollar i lomme, og visste ikke at Gud skal bare kalle meg til Norge. Og nå bare hoppet ut av båten igjen, og startet en eventyr i Sverige. Og det har flott familie rundt meg i Sverige, og jeg er så takksom. Altså, se hvor mye penger kom i mars, første måned vi har på luftet. Og se den utfordring vi har, men er det ikke det fantastisk? Fordi det er ikke oss, det klarer jeg ikke selv, men jeg klarer med alle de mennesker rundt meg. Jeg er så takksom, jeg er så glad, jeg er så fri, at jeg kan bare synge fra mitt hjerte, tusen takk Gud, at du kalte oss til å starte Sverige-kanalen med Zoran og Merzik, og Christer og David og Donald og alle de fantastiske mennesker og Monica og Irene og alle de, jeg kan bare telle 25 mennesker som er med å bygge den kanalen, så du kunne få Guds ord hver eneste kveld, fersk fra himmelen, og du kunne se din barn og dine barnebarn høre evangeliet på TikTok. TikTok som er bare kinesisk farlig, vi bruker dette så folken hører evangeliet hver dag. Jeg kontakter mange på TikTok, og de bare hører evangeliet, og de svenske ungdom også hører dette på svensk på Sverigekanalen TikTok. Det er fantastisk at vi har mulighet nå. Vi vet ikke hva skjer om 5 år, 10 år, men nå vi kan nå ungdom med evangeliet. Vil du være med? Vi skal ha en sang, og under denne sangen jeg bare oppmuntrer deg i Jesu Kristi navn å være en del av dette, å være en del av din familie, å bygge en stein, 500 kroner, eller kanskje Gud legger på ditt hjerte og gi 4 stein, eller 10 stein, det vet jeg ikke, men dette skal gå opp, og vi skal betale satellit så vi kan være på luftet. Vi hører på en sang, og vi snart kan ha med oss Donald Bergegård. Thank you.
stiger ett rop upp mot himmelen. Maranatha, kom Herre Jesus snart och hämta din sköra hem. Vakna min vän, tusen takk for gaven som kom nå mens vi er under sangen. Tusen hjertelig takk. Med 2000 kroner kom, så vi går opp litt og litt. Og jeg håper at dere ser vårt hjerte. Vårt hjerte er at ikke bygge vårt rike, men vi bygger Guds rike. Og det er, jeg er så glad nå at jeg har med meg den fantastiske, jeg kan kalle det han min coach, eller min onkel, eller min bestefar, min venn. Og det er Donald Bergegård. Donald. Vaktmestere. Hører du meg? Vaktmestere og broder. Ja. Jeg hører deg. Jeg hører deg litt lavt. Du kan kanskje ha det litt høyere, hvis teknikere kan ha det høyere. Donald, godt å se deg. Ja, takk. Det samme. Fint at det er på gang, og folk er interesserade å være med. Og det er så jätteviktigt det her med de her högtiderna som vi er inne i nu. Vi har påsk nu, det er fantastisk. Vad påsken handlar om hela tiden, det er jo själva, det er själva navet eller centrum av kristendommen. Det, hadde vi inte haft påsken, hadde vi inte haft några direkta högtider. Vi har jul och vi har pingst och vi har påsk och Kristi himmelsfärdsdag och allt det här. Det betyder väldigt mycket, men ingen kan bli frälst på det. Men vi kan utnyttja de helgerna till att göra fantastiska program på Sverigekanalen. Det ska vi bli bättre på, så att man skakar om, så att folk måste absolut se på den här kanalen. Absolut måste de se den. Det ska vara så pass bra innehåll. Så viktigt att det är storproffsigt, men att det är bra innehåll, då är folk väldigt med. Och det är det som är avsikten. Själva tv-missionen är ju inte målet. Det är ju medlet till att föra fram ett budskap. Och jag, det bara strömmar till mig saker och ting här nu. Jag vet inte, jag kanske ska ha ett samtal med dig eller predika lite. Eller bland annat. Du får hoppa in och fråga mig om du vill, rätt som det är. Men jag tänkte på vad det står här i Romarbrevets 10 kapitel. Det är ju så viktigt om tro som vi hörde om här. Och det här med att många undrar, vad säger Gaudat? Har han hoppat ut ur båten? Vad är det för båt han har hoppat? Och i vattnet? Eller går på vattnet? Ja, det är ju en bild naturligtvis på att ge sig in på ett område i tro där det ser omöjligt ut. För ingen kan gå på vattnet om det inte är fruset. Men det är inte det vi pratar om nu. Det är inte is vi pratar om. Utan Jesus,
han kom ju gående på vattnet och Petrus sitter i båten och så säger han: "Är det du Jesus, så bjud mig att komma ut på vattnet." "Ja, kom," säger Jesus bara, och Petrus trodde och la benet ovanför relingen och ut på vattnet. Men det var inte vattnet tror jag som bar honom, utan det var Guds ord och Guds kraft som bar honom. Och det är det som bär oss varenda dag. Det är Guds ord. Det är inte alla våra böner och alla våra gärningar, utan det är Guds ord och Guds nåd och Guds barmhärtighet som alltid är med oss. Så säger Paulus ifrån Romarbrevets 10 kapitel. Så säger han så här, från 11 versen: "Skriften säger, ingen som tror på honom ska stå där med skam." Mm. Det är ingen skillnad mellan jud och grek, svensk eller norsk, engelsman eller amerikanare. Alla har en och samma herre, och han har rikedomar, sina rikedomar, åt alla som åkallar honom, mm, som beder till honom. Ty var och en som åkallar Herrens namn ska bli frälst. Men hur ska de kunna åkalla den som de inte har kommit att tro på? Och hur skulle de kunna tro på den som de inte har hört? Och hur skulle de kunna höra om ingen predikar? Mm. Och hur ska någon kunna predika om de inte blev utsända? Det är skrivet: hur ljuvliga är inte stegen av dem som förkunna det glada budskapet. Men alla ville inte lyda evangelium. Jesaja säger: Herre, vem trodde vår predikan? Alltså kommer tron av predikan, och predikan i kraft av Kristi ord. Det är så viktigt med det med predikan, information, förkunnelse, Guds ord. Vad Gud har för plan med människan. Jag tror att människor missuppfattar hela det här med Gud. Som att Gud har bara ett stort krav, och håller vi inte hans bud så slår han oss i huvudet och vi går förlorade. Det är inte det det handlar om. Gud har en mycket djupare och välsignad plan än vad vi kan tänka oss. Och jag skulle tänka mig det, att när människor får upptäcka vad Gud egentligen vill med dem, då får man en helt ny inställning. Men det finns alltid de som inte vill, det står här. Men alla vill inte lyda evangelium. Och så står det: men om Israel säger han, hela dagen har jag räckt ut mina händer mot ett olydigt och trotsigt folk. Så hjälper inte vad Gud säger ibland, om man inte nu vill lyssna. Det var som jag sa till någon här en gång förra året någon gång, att det är inte så viktigt att du måste tro, men om du vill tro så kommer det att ske. Men det är ingen som tvingar dig att tro, utan det är på den personliga viljan det gäller. Och det gäller dig du som lyssnar nu också, när det gäller att vittna vidare. Och vilken möjlighet! Vilken möjlighet som svenska folket har, som har fått ännu en kristen kanal. Mm. Som inte är en konkurrerande kanal, utan som är en kompletterande kanal. En som kommer med extra för att ge människor ett alternativ och ännu ett levande budskap. Och det är det som är det viktiga. Det är inte kanalen som är viktig. Det är budskapet som är viktigt. Och sen är kanalen viktig. Och sen är det viktigt att vi sår ut Guds ord. Och att vi beder. För om vi bara beder, som en del håller på med, det är bra att folk ber. Men om man bara ber, det är som att det regnar över en åker som inte har fått någon sådd. Men om det är sått där och regnet kommer, då växer det. Och det ser man nu på våren när man tittar ut. Och speciellt i Sverige börjar snart björkarna och knoppa. Men blommorna kommer, och tussilag och allt vad de heter. När värmen kommer och regnet kommer, samarbetar. När Guds ord och den heliga ande får samarbeta. Då finns det hopp för människor som sitter hemma i sina lägenheter och sina hus. Att bli frälsta och räddade för evigt. Det är det som är den stora kallelsen. Och jag respekterar
var och en som har fått en kallelse att föra det här budskapet vidare. Antingen det är via det personliga vittnesbördet, predikan, undervisning eller om det är via tv. Och det gångat tänker jag på idag. Att tänk att Gud talade till dig. Och det har jag respekt för. Och har Gud sagt gör det här, då står han också bakom och ser till att hans löften blir uppfyllda på alla de sätt som är nödvändiga för att hans vilja ska ske. Därför står vi med den här kanalen. Mm. Och jag tänkte så här, när det gäller ekonomi, vi önskar ju att den här kanalen skulle komma dit än att vi inte behövde säga så mycket, utan vi har sagt nog att folk var med och skickar in pengar så man kan ägna tid åt bara evangeliet. Men det är heller inte fel att prata ekonomi. En del blir så rädda. En del blir så väldigt rädda och förskräckta när man ska tala om pengar i kristet sammanhang. Så ja, det är som det vore något ont. Men det är ju en stor välsignelse. Och jag tänkte vad det står i Mosebok 15 kapitlet. 15 Mosebok. Jag tar och läser det här ska du få höra. Om det finns någon fattig hos dig, en av dina landsmän i något av städerna i det land som är din Gud vill ge dig, ska du inte vara hårdhjärtad och hålla handen sluten för din fattige broder. Nej, du ska öppna din hand för honom och låta honom låna så mycket han behöver. Akta dig för den gemena tanken att det sjunde året, avskrivningsåret, närmar sig så att du ser med oginhet på den fattige broder och vägrar låna honom något. Då klagar han över dig inför Herren och du får en synd att svara för. Ge honom villigt utan att gräma dig över att du ger. Jag tycker det är så bra. Ge honom villigt, säger Gud, utan att gräma sig över att du ger. Ty för detta ska Herren din Gud välsigna dig i allt du gör. Och allt du företar dig. Det kommer aldrig att saknas fattiga i landet. Därför ger jag dig denna befallning. Öppna handen för din broder, för den fattige och nödlidande i ditt land. Och nu pratar vi inte om just de fattiga. De har vi också med i olika länder och driver mission. Och det kommer den här kanalen också att göra. Men nu är det de som är fattiga i anden. Alla människor som inte äger Guds rikedom som man läst om här. Gud ger oss sina rikedomar åt alla människor. Därför att i människans andliga tillstånd utan Jesus är man fattig. Då har man ingenting. Massa jordiska ting kan man ha. Men det står att han har rikedomar att ge åt alla som åker honom. Och det är andliga rikedomar. Och därför så säger också Jesus, han citerar när han kom och trädde fram. Och sen, Herrens ande över mig, han har smort mig. Och han har sänt mig till att förkunna glädjens budskap för det fattiga. Och det är dessa människor nu, inte när det gäller fattiga, när det gäller rikedomar och pengar och så vidare. Utan andliga rikedomar. Öppna handen för din broder. Öppna handen för kanalen. Öppna din hand för de nödlidande i ditt land, står det här. Och det här är ett av de många sätten att kunna föra evangeliet vidare. Det står att den som lånar, den som i ordspråksboken står det, den som tar sig an de fattiga lånar åt Herren och ska få sin lön av honom. Och så står det i ordspråksboken 28-27. Den som ger åt de fattiga ska ingenting sakna. Den som vänder bort blicken förbannas av många. Ja. Har man så att man kan, då är man i en välsignelseposition. Halleluja. Och jag tänkte på vad som hände med Zacchaeus när han kom ut. Jesus hade besökt honom. Och då säger han så här, hälften av vad jag äger ger jag nu åt de fattiga. Och har jag pressat ut för mycket pengar så ska jag betala det fyra dubbelt.
han blir frälst ända in I plånboken. Är det inte fantastiskt? Människor som har kommit för att söka efter det som har förlorat och rädda det. Och det gör han genom den här kanalen. Och du är med, du som är med och ber, du som är med och ger gåvor. Varje månad betyder så oerhört, oerhört mycket. Jesus var då till sist här väldigt radikal. När han talade med den mannen som sa att vad ska jag göra för att få evigt liv till arvedel? Han fattade inte riktigt vad Jesus menade tror jag ens. Men han hade fattat att det fanns ett evigt liv. Och då tror jag Jesus som var profet och kände var den här mannen hade problem. Han hade problem med sina ägodelar. Då säger han så här, sälj allt du äger och dela ut åt det fattiga. Så ska du få en skatt I himlen. Kom sen och följ mig. När han hörde detta blev han bedrövad för han var mycket rik. Alltså han ville inte använda den rikedom som han hade fått utav sin business och allt vad det han hade. Gud hade välsignat honom med. För jag tror att Gud han är intresserad av att hjälpa oss också när det gäller affärer och jobb och pengar och så här. Han är väldigt intresserad. Han säger till och med, sök först Guds rike och hans rättfärdighet. Så ska allt det andra bara tillfalla er. Det var komma ner. Och jag undrar om inte du som har lite extra, du kunde ge kanske lite mer nu än vad du har gjort förut. Jag tror att Gud rör vid ditt hjärta. Det tror jag. Jag tror än idag på att den helige ande manar oss att säga saker och ting och påverkar oss I rätt riktning. Så har du hört den helige ande tala till dig? Då tycker jag att du ska lyda den helige ande och ge gåvan. Du kommer inte att sakna någonting, står det. Nej, du kan öppna din hand för behovet här. Du kan öppna din hand för behovet som finns och vara med I ett arbete som kommer att få stor framgång för Guds rike. Halleluja. Halleluja. Underbart. Amen. Donald, fantastisk. Det ska vi göra nu. Vi ska gå till en sang så folk kan ge. Det är flera som gav allerede. Och gå till callcenter och uppdatera. Och kom tillbaka till dig och så fortsätta att snacka. Så vi ger folk möjlighet till att ge och till att vara med. Till att uppleva oss och Guds närvaro. Jag upplevde det väldigt starkt ikväll med flotta predikanter. Men nu vi snackar om framtiden av kanalen. Vi snackar om marsch för kanalen som ska vara fantastisk. Och vi har bara tro och det bara må bägge testas och säga Gud, vi är avhängiga av dig och det folket som är ute här och vi tror att du är med. Så vi hör på en sång och vi går till callcenter och kommer tillbaka till dig Donald igen. Och passa på att använda swish-numret som finns på skärmen. Ja, när du hör och nu vi kommer tillbaka. Efter nästa uppdatering runt klockan 10, då vi kunde få oss en fälles swish med dig. Det är det som vi plejde att göra det här tillsammans. Det är alltid det är väldigt hyggligt. Så vi får en sång, gå till callcenter och kom tillbaka efterpå med en fälles swish. Jättebra. Joy.
fullness of peace, fullness of love, it's Christ in me. Fullness of wisdom, fullness of praise, fullness of freedom, it's Christ in me. We're singing hallelujah, we're singing hallelujah. His power and glory living inside our hearts, and he's our Redeemer, and God is with us, and God is with us. Fantastisk. Tusen hjertelig takk for gavene, og det er nesten 12 steinene, så vi må bare telle med meg. 1, 2, 3, 4, 5, 6... Og det er 7, 8, 9, 10, 11 og 12. Og det er fantastisk. Tusen hjertelig takk for 1000 fra Gunnlis, med 500 fra Liv, med 2000 fra Elisabeth og 2000 fra Annika, og 500 fra Gunn og Eva med 200. Og vi er så takksomme at dere står med oss, akkurat som Donald sa, at dette er en projekt, et troprojekt, og vi står på vannet på dette, og vi vil gjerne se at Guds rike går fram, og at vi preker evangeliet ut med visjonen, med visjonen som Gud ga til oss, at vi går ut med evangeliet. Hvordan kan de høre tro hvis ikke de hører? Og når de hører på Guds rike, og når de hører på Guds ord, der folk får evangeliet. Jeg ville bare dele veldig kort og veldig enkelt. Hvorfor gjør vi det? Vi gjør dette ikke for å starte en ny fantasy-projekt, men vi føler Gud kalte oss til å gjøre noe fokusert og enkelt for Sverige. At vi bare preker evangeliet i Sverige, på svensk jord, med svensk firma og svensk folk. Og Gud bare ga meg privilegium til å flytte som en misjonær fra Norge til Sverige og være en vaktmester for alle de flotte mennesker rundt meg, så vi kunne bygge Guds rike gjennom Sverigekanalen. Og vi brenner for noe så enkelt, at folk blir frelst. Det viktigste i livet er at folk blir frelst. Ungdom opplever evangeliet og kraft i evangeliet, så den jente ikke skjærer seg, den jente ikke setter i depresjon, den jente ikke bare ødelegger sitt liv med feil folk og feil gjeng, men hun opplever Jesus som setter henne fri og gjør henne som en flott mor, 25 år, og bare opplever godhet i sitt liv og opplever evig liv. Og at den gutten som ungdom, som er bare i tvil. Hva skal jeg gjøre? Hva er livet mitt for? Ja, det er for Jesus, så du kan bli frelst og ikke gå til New Age, eller gå til Islam, eller gå til bare mørke sider av livet, men du opplever Herren som kaller deg å være en pastor i Sverige, være en misjonær fra Sverige. Det er det som vi brenner for. Vi har mange ungdom rundt oss nå. Vi har med 20. april The Calling med nesten 100 ungdom. Vi investerer inn i dem hele dagen, og vi tror at Gud skal bare sette noen av dem som ledere i framtiden i Sverige. Det er det som vi brenner for. Vi brenner for de eldre mennesker. De opplever Gud konkret i deres liv, i siste fase i deres liv. De skal ikke være mørk og tørr og ensomhet, men de skal oppleve herlighet og Guds nærvær i deres hjem, inntil en gammel hjem eller deres leiligheten. De skal oppleve Jesus med, Donald skal være med, og Zoran skal være med, og mange flotte mennesker skal berike deres liv i siste fase i deres liv. Dette er Sverigekanalen. Dette er Guds kall over oss. Og de pengene som vi behøver, de behøver det som vi betaler satellit, vi betaler hyre for studiene, vi betaler alle de utstyret vi leaser, så vi kan være på luftet hver eneste kveld. Vil du være med oss i kveld?
Dere som i Norge, det mange som følger oss i Norge. Og vi veldig glad i nordmenn. Du kan gi oss vipse med gave fra Norge. Og dere som i Sverige, det noen kan gi lite, og noen kan gi mye. Og vi bare øker den her 164. Vi trenger bare 36.000 til å treffe 200.000. Og det fantastisk. Vi så takksom. Jeg så takksom med alle de folk som bare gave etter gave etter gave. Det berikende. Det jeg føler at jeg står ikke alene. Ja, Gud sa hopp av båten. Og jeg har gjort dette. Og bare ikke lemne, ikke se tilbake. Men jeg vet at Gud bygger stor familie i Sverige. På Sverigekanalen familie. Som de kan bygge båten. Bygge Guds rike tilsammen med meg. Vi har fått dette i mars. Og vi så takksomme for det. Og vi bare ser på det nivå. Det målet som vi må nå. Så vi kan betale fakturene. Og som sagt i dag, det var en god dag i dag. Vi betalte to regninger, og vi var så lykkelige at Gud med oss, og vi tar dette i tro litt og litt, og vi vet at Gud med oss. Jeg opplever veldig sterk den syn jeg har sett. Den Else, som er 80-åring, og hun lemner kirke 50 år siden på grunn av krangling med en pastor eller et eller annet. Og hun bare ikke har vært på kirke i 50 år. Og da bare hun hadde to uker til å leve. Og da Donald satt i studio og sa, Else, er du klar til å treffe Jesus? Og hun bare zappet mellom kanalen på satellit, og boom, hun fant Sverigekanalen. Hun visste ikke noen om det. Det var en syn til meg. Og da hun så på Donald, og da hun bedt med Donald, frelsesbenn. Og to dager senere, hun snakket med presten at hun tok imot Jesus. Og 10 dager senere, hun gikk til himmelen. Og den presten står i hennes begravelse og sier, Else, lemne kirke 50 år siden. Else, lemne kirke 50 år siden. Vi vet ikke hva skjedde, det var litt 50 år siden. Men 2 uker siden, takk Gud at vi fant din kristen kanal på satellit, som er gratis kanal. Så Else fant den, og hun så på Donald Bergegård, en predikant, som snakket om å treffe Jesus for å treffe han på ordentlig. Så hun blir frelst. Og 2 uker senere, hun gikk til himmelen. Og det derfor vi har Sverigekanalen. At vi skal preke evangeliet. Vi skal preke Jesus som frelser deg. Du kan få tilgivelse av synden. Du kan få evig liv gjennom ikke gjerningen, gjennom ikke gå på kirke, gjennom ikke være politikk, men gjennom tro på Jesus. Og derfor vi står her dag og natt, og vi kjempe fra første måned, så vi kunne bygge den kanalen fritt fra politikk, fritt fra alt annet, bare åpen for Jesus. Vil du være med? Vil du være med? Vi skal gå tilbake til Donald snart, og under sangen, du kan være med og gi en gave. Kan være 500 kroner med en stein til, kan være 2000 kroner, kan være 200 kroner, kan være 10.000 kroner. Det målet der, og vi tror at Gud skal sørge for oss, men han skal bruke deg, han skal bruke meg. Nå vi skal ha en sang over tilbake til Donald. Fullness of joy, fullness of peace, fullness of love, it's Christ in me. Fullness of wisdom, fullness of praise. Fullness of freedom, it's Christ in me. We're singing hallelujah. We're singing hallelujah. His power and glory inside our hearts, and he's our Redeemer, and God is with us, and God is with us. Fullness of joy, fullness of peace, fullness of love, it's Christ in me. Fullness of wisdom, fullness of grace,
fullness of freedom. It's Christ in me, we're singing hallelujah. We're singing hallelujah. Takk for Berita med 1000 kroner to sten, så vi skal oppgradere dette. Og vi er i kveld, vi har ekstra time som starter snart fra 10 til 11. Noen sier alltid at kanskje siste timen er det beste timen når det gjelder kommunikasjon med vår serie. Men jeg ville bare takke dere alle sammen at dere står med oss. At dere investerer i Guds rike tilsammen med oss. Og Donald, det er utrolig generøs. Hver kveld i Sverigekanalen kan en del givere å være med, og vi er så takksomme at folk, selv om vi er en små kanal og nytt kanal, men folk er med å bygge kanalen litt og litt. Du har vært med oss fra starten i dette prosjektet. Hva sier du til det? Altså, jeg minns tilbake i tiden når jeg kom til Kalifornien på 70-tallet. Då började jag med tv-program där. Det var på 75, 76, 78. Så hade jag både radioprogram och tv-program. Jag tror på media att komma längre ut till människor. Jag började 1990 i Göteborg med lokal-tv. Jag först blev evangelisten i Sverige som på egen hand köpte en kamera och gick in på lokal-tv i Göteborg och sände budskapet. Jag tror på den möjligheten att nå fler människor. Och att man sen kan då sätta värde på alla kanaler som finns. För alla har någonting gott med sig. Och när Gud skapade den här jorden och han skapade blommorna för exempel, så gjorde han inte bara två eller tre sorters blommor. Han gjorde inte bara rosor och tulpaner för exempelvis. Nej, han har en mängd. Och du ser när han på ängarna på våren nu och sommaren så kommer det massivt av blommor. Blåa, gula, röda, skära, lila, alla möjliga. Alltså det är fantastiskt. Och alla församlingar som finns. Gud, han når människorna runt omkring överallt i hela Skandinavien och hela Norden. Och det påminner mig mer och mer om de första kristna. Det står alla troende. Alla troende var tillsammans och hade allting gemensamt. Och även om vi kan vara under samma tak och samma kanal, så har vi ändå detta tillsammans. Ungefär som vi har använt bilden av fiskebåten. Jag kommer ju från ett fiskeläge utanför Göteborg som heter Hörne. Där vi hade massvis av båtar och alla gick ut och hade detta gemensamt. Vi ska fiska så mycket som möjligt. Och jag minns jag låg på knä i fiskrens och i sill och plocka kräfter. Och det var överflöd på både kräfter och på olika slags fiskar. Alltså, mångfalden betyder så oerhört mycket, men att man då engagerad känner att det här gör vi gemensamt. Och att du ska känna det, att det här är jag en del utav. Jag är en del utav den här utvecklingen. Jag är en del utav Guds kallelse. Det står om de första kristna, de sålde sina egendomar. Kan du tänka dig vilken kärlek de hade? De sålde sina egendomar och allt vad de ägde och delade ut till alla eftersom var och en behövde. Ja, det var vad Jesus sa att de skulle göra. Sälj vad ni äger och ge åt de fattiga, sa de. Så. Och det gjorde de. Inte alla, men en del som kände för det, kunde för det, kunde göra det. Och det kan också du om du känner för det. Men i gamla testamentet, förstår du, David, så står det där i andra Mosebok
25 kapitel, när de skulle bygga tabernaklet. Jag vill bara läsa det till sist, helt kort. Mm. Det står så här i vers 1. Herren sa till Mose, säg till Israels barn att de samlar in en offergåva åt mig. Den ska samlas in från alla dem som har ett hjärta, som är villigt att ge. Är inte det fint? Den ska samlas in från alla dem som har ett hjärta. Det har du. Ett hjärta för den här kanalen. Ett hjärta för människors frälsning. För Guds rike, för evigheten. Och som är villigt, ett villigt hjärta att ge. Detta, och så beskrivs de här gåvorna, är den offergåva som ni ska ta av dem. Guld, silver, koppar, mörkblått, purpurrött och karbosinrött garn, fint lingarn, gethår, rödfärgade, fårskinn och akacieträ, olja till ljusstaken, kryddor till smörjelseoljan och till den väldoftande rökelsen samt onyxstenar och innefattningsstenar till efoden och bröstskydden. Jag ska samla in det här. Att Gud skickar inte saker och ting från Guldgatan 777 i himlen, utan han sa, ni ska vara med och göra det här. Det ska göra en helgedom åt mig så att jag kan bo mitt ibland dem. Tabernaklet med alla dess tillbehör ska ni göra helt enligt den mönsterbild och de mönsterbilder som jag visar dig. Så ska ni göra. Alltså, när Gud säger att ni ska göra saker och ting, då gör man det. Och sen, när Gud säger, säg till mitt folk, säg till dem det här. Säg till Israels barn att de samlar in offergåvor. Säg till dem. Det är det vi gör idag. Vi lyder bara Guds ord. Och vi känner att vi har Guds välbehag med oss. Och därför så vill ni vara med nu och göra en extra insats. Vi hade som bönämne häromdagen. Jag kände att jag skulle... Jag hade ingen profetisk uppenbarelse, det har jag inte sagt. Det är en helt annan sak. Men jag kände för ett bönämne att 12 stycken människor skulle under mars månad ge 12 000 kronor var. Det var mitt bönämne, för jag tänkte på 12 korgar över och 12 lärjungar och 12 stammar. Det här ordet 12, det blev så levande för mig. Så jag sa, kär Gud, ge oss 12 personer som ger 12 000 under mars månad och fyller behovet. Mm. Och om du känner för det, så skulle du vara med och göra det. Det var någon som ringde sen också som sa dagen efter att jag har känt att jag vill vara med. Och jag är säker om att den människan är rikt välsignad idag i anden och glad. Så det ska du också bli. Mm. Men Donald, det är alltså samme tanke når jeg bedt for Sverige for lenge siden. Gud ga meg bilde av du skal ikke bygge kanal på en person. Det er ikke bare one man show. Men du skal finne 12 steinene, akkurat med Josva. Han bygger en alter og satte 12 steinene. Og da når de flyttet over Jordan 11, satt 12 steinene en for hver stamme, og de lagte en alter, og de tilbe Herren over det. Og jeg føler at Gud utmanet meg at den kanalen skal bygges på 12 enigheter, enten organisasjoner eller mennesker, du bygger på 12 steinene, og over disse 12 steinene, Gud skal komme med sin herlighet. Så det er samme bilde at 12 skal gi 12 000 kroner, eller 12 stammer av Guds folk. Og vi er så takksomme, Donald, at folk responderer dette, for det er en som ga, jeg tror ikke de blir fattige etter de ga de 12 000, men jeg tror de er så lykkelige at de har vært med å bygge 26 steinene, bygge i tempelet med oss inn i Sverigekanalen. Mm. Absolut, jag tror det finns alla resurser finns idag. Det finns sådana resurser. Det finns så mycket pengar i både Sverige och Norge att det skulle kunna gå att driva dubbelt så många kanaler om folk bara kände vilken stor glädje det är. Och när det är viktigt också att säga det att man sprider kunskap om de här kanalerna. Och medan du väntar på en broschyr ifrån oss
Liv från kanalen, så tycker jag att du ska göra dig en liten egen broschyr och skriva ner någonting och kopiera. Dela ut, kanske du bor i ett hyreshus där de har kanske från 20 till 80 lägenheter, kanske mer. Där du kan gå trappa upp och trappa ner, eller ta hissen upp och gå ner. Och i alla brevlådor dela ut och säga, på den här kanalen, de här på kanalerna kan ni se evangeliet och höra evangeliet. Och ni kan bli räddare för evigheten. Och bara så och så och så och så. Det är det som leder till resultat. Om man inte sår, då kan du bara glömma alltihop. Det är ingen idé att hålla på. Utan vi måste så på alla områden. Både när det gäller bön, när det gäller information, när det gäller förkunnelse, vittnesbörd. Och sen göra kanalen känd så att man får tag i den. De kanske sitter och sappar en dag och så får de höra om Jesus som den här kvinnan du berättade om. Det är gripande. Och det är på det sättet vi ska vara med i den här sista tiden nu och rädda människor för himlen. Det går att göra det. Mycket folk kommer inte till kyrkan, men kyrkan kommer till folket via tv. Det är bra. Jättebra. Akkurat det. Och det som är viktigt nu för oss, Donald, att vi är i etableringsfasen. Ny kanal, starta från noll. Men vi har flera hundra eller redan som går. Och för detta vi följer att familjen, alltså vi startar en liten familj, men det växer varje dag. Det kommer nästan varje dag en del pengar. Och vi är så tacksamma för det. Vi följer att Gud är med oss och sätter folk till att se att detta är någon jag ville vara med. Jag ville stå med er. Och vi är så tacksamma för det. Och Donald, du upplevde många gånger att du hade kanske ett projekt och du hade måttat ha tro på det och måttat gå på vannet. Fortell oss lite grann om någon av din historia. Du har varit igenom massa historier med tro. Ja, det är ju sen jag började som evangelist och så här. Jag, exempelvis när jag kom till Jönköping då på 60-talets början, 60-61 och kom till en liten bönegrupp som hade kallat mig. De samlades några kristna vänner runt omkring där i stan. Och samlades i hemmen och bad till Gud exempelvis. Och sen så hyrde de en lokal som rymde ungefär en 50 personer. Och så kallade de mig dit och den var ju full den kvällen där. 40-50 personer. Och jag var där 2-3 gånger och sen, den här lilla lokalen kan vi inte ha, sa jag. Utan vi måste ju ut till folket, så det här kan, ingen komma. Men kära du, kan vi det? Ja, sa jag. Jag tog initiativet själv och gick och hyrde Folkets hus, satte in en stor annons, hade inga pengar. Men i tro handlade och Gud välsignade. Och jag la ut just häromdagen igår var det väl, på Facebook om den första dopförrättningen. Jag gick till kyrkan och sa, kan vi få hyra er kyrka, vi ska ha dopförrättning? Nej, det törs vi inte. Vi var en ny rörelse liksom. Men vi var egentligen en del av den gamla rörelsen som började på pingstdagen. Men folk uppfattade mera det organisatoriska som något slags felaktigt. Men vi jobbade på, vi inbjöd folk och höll på. Och en dag så hyrde vi den stora danslokalen som rymde 700 personer. Och jag beställde en doptank, en stor tank utav aluminium som vi fyllde. Och in i danslokalen hade vi den. Och i badhuset, där döpte vi 6 stycken i första dopförrättningen. Och sen fortsatte vi. Och till slut, någon gång längre fram, efter några år, så fick vi faktiskt hyra baptistkyrkan i Jönköping. Och fick döpa folk där. Vi döpte i sjön som låg där, och i Vättern och överallt. Alltså, gå på i tro. En dag så sa liksom anden till mig att du ska hyra idrottshuset som rymmer något par 3000 människor. Ja, men kära du, och hur ska det gå, sa en del till mig. Ja, men det ska gå, så vi hyr idrottshuset och så kallar vi på en predikant till som hjälper oss. Och så kom Johan Masbach från Holland och hjälpte oss. Och så sa jag till våra vänner, ni satt hemma en kväll och sa, vi ska ha en stor annons, flera spalter i Jönköpingsposten. Den ska vara stor och den kostar pengar. Ja, så det kostar pengar, men det ska Gud ordna. Och så var det en sjuksyster som satt där och så sa hon, jag ger 1000 kronor med en gång till den annonsen.
Och det var alltså på 60-talets början. Så, och det ena efter andra. Sen köpte vi ett tält och ja. Det är så, vandringen är hela tiden. Och jag skulle vilja säga det till dig nu som kanske inte är frälst också. Att bara du tar ett steg i tro emot Jesus, emot honom i ditt liv. Så ska du se att det ordnar sig för en del. Jag är ju så rädd för, ja jag vill gärna bli frälst men jag kan ju inte bli bevarad. Det är jättesvårt att kunna leva för Gud. Ja det är inte lätt alltid. Men allt är möjligt står det för den som tror. Det är bara till att gå vidare. Och där inte din kraft räcker till, där kommer Guds kraft att räcka till och träda in. Så har Gud gjort i alla tider och så vill han göra också för det er som känner er manade nu att ge stora belopp. Det är ju fantastiskt. Jag minns en broder här i Florida som köpte en stor lokal, en stor grej. Och en dag så gick de in till postkontoret där de hade en box. Och i den boxen låg det ett brev bland andra brev. Och i det brevet så låg det en check på 1 miljon. Inte kronor utan dollar. En miljon dollar. Den låg bara där. Och visste inte var den kom ifrån. Den var bara utskriven till ministry. 1 miljon dollar som ingen hade en aning om var det kom ifrån. Gud hade talat till någon och sagt, du har pengar, du kan vara med och välsigna det arbetet. Och så kom pengarna. Under kan ske. Och det måste vi lära oss. Vi som har tagit ett steg i tro och ansvar. Du och Gaudat och många, många andra av oss när det gäller olika saker och ting. Vi predikar inte bara för andra vad de ska göra, utan vi har prövat det själva. Det är det som är styrt. Men jag tror också, amen, Donald, akkurat som du läste, alltså, Gud ville att vi blir avhängiga av han. Visst vi har alla pengar i banken och allt är klart och allt är planlagt och vi hade 5 år plan för vi startade och allt är på ställ. Där vi behöver inte Gud, där vi kunde göra det på egen hand och depending on our own strength. Men jag tror Gud bara av och till bara leder oss i detta så vi må vara på knä, vi må avhängig av han. Vi måste säga Gud, hvis du inte kommer, det blir helt krisen. Så vi är avhängiga av dig 100%. Och det gör oss ydmyka. Det är inte styrka in i mig eller in i dig, men det är styrka in i Gud. Och det är Gud som ska sörja för oss. Och på en annan sida, när Gud bara fortäller Kari, du må ge 5000 kronor. Eller Maria, du må ge 500. Eller Olaf, du må ge 12000. Och de bara praktiserar deras tro. Och begynna och ge. Och de, så de blir välsignade och vi blir välsignade. Och det är ingen chef här. Det är inte oss chef eller dem chef. Men det är Gud som är chefen som kopplar oss tillsammans. Så genom lidighet från oss som vi gick på vannet. Och från dem som också går på vannet med deras ekonomi. Tillsammans vi alla går på vannet och vi alla blir välsignade. Ja, det är ju så här att det är ju inte vårt verk. Det är ju inte för oss vi gör det. Vi kunde... Jag som är uppe i åldern, snart i pensionsåldern nu, jag skulle kunna göra någonting annat. Jag håller på med det här i 70 år. 7-0 har jag vittnat om Herren. 70 år. Och jag vet inte hur många, om jag har 70 dagar eller 70 veckor eller 70 månader kvar. Men alltså, vi gör inte för sig själv. Det finns någonting inom en kallelse, en drivkraft. Ibland har jag tänkt, nu ska jag sluta, nästa år då ska jag lägga av, då ska jag pruta. Och ibland har de sagt till mig i våran styrelse, när ska du sluta Donald, säger de. När ska du lägga av? Jag får se nästa år, har sagt. Och då har jag sagt nu i 20 år. Jag menar, är någonting som brinner inne. Jag skulle kunna göra något annat, skulle ta hyra en båt här, gå ut och fiska lite makrill, ha lite trevligt. Men det här är också trevligt, att vara i Guds vilja. Jag ska nog hinna med båten och makrillen också. Det är inte tal om det. Men om man lyder Gud, då tar han hand om det. För har han sagt, gör det här, så ska han bistå med det som inte vi kan. Amen. Det är det som är det viktiga. Jag menar, jag har ju fyllt en bra bit över 80 år. Vilken evangelist i min ålder anordnar en stor konferens som vi kommer upp nu i Kåfa den 29 maj. Slutar den 2 juni.
där du och Soran och många andra kommer, Ingemar Helmer och Ove Marcelind och allt vad de heter. Vi kommer ha en annorlunda konferens, och jag har känt de här sista två dagarna nu att vi ska börja med första mötet exempelvis och be för sjuka människor. Vi ska ägna den kvällen, och Birger Skoglund ska predika och vi ska delta, men vi ska be, vi går ut i tro, vi kan inte hela den sjuka, vi kan varken bota flugor eller myggor eller slanger eller kor eller hästar, men Guds kraft när vi handlar, lägg händerna på de sjuka, sa Jesus, då ska du bli friska. Och vi vet ju att vi har ju ingen egen kraft att göra det här, utan det är ju han som gör det. Och det är så trött på all längtan och all tro och allt det som ska komma i framtiden. Det kommer aldrig om man håller på och predikar. Men jag har upplevt nu inför den här konferensen vi står inför och inför de här tv-programmen. Vi ska inte börja tala om det som ska ske framöver om flera år. Men när det är 40 år har man talat om under och tecken. Det ska bli en sån väckelse som de aldrig har varit för. Vad ska då Gud hitta på? Som har uppväckt döda och blinda fått syn och lama och gått och allt det här. Vad ska han hitta på då? Jag menar okej. Men vi kan väl uppleva det som han har gjort för det första. Och det tror jag vi gör, Gavdat. Ingen kritik åt någon, men bara en reflektion över att Gud är densamme idag. Eller är han inte det? Jag kommer ihåg Åke Samuelsson för många år sedan. Och så sa han i ett möte, det var på 60-talets början. Jesus är här. Amen, sa han, broder. Ja, Jesus är här, sa han. Ja, så var det flera som sa. Ja, halleluja, amen. Och så sa han, Jesus är här. Eller är han icke här? Antingen är han här eller också han icke här. Ja. Och den trosförkunnelsen drabbade många av oss. Och den ligger kvar ännu. Så ska vi se framgång så måste vi tala om nu, Gud. Det är morgon. Idag hjälper Herren, står det. Idag är frälsningen. Nu är den välbehagliga tiden. Vi sjöng, nu är silderregnets tid. Eller sälaregnets tid. Nu är det. Halleluja. Oj, jag blir så inspirerad. Amen. Halleluja. Det är gott att veta det att Gud, Han är intresserad, mer intresserad av att frälsa människor än vad vi är. Ja, och han är mer det. Intresserad av att hitta människor. Men vi måste predika så folk får tro på det. Vi kan inte säga kom tillbaka en annan gång. Idag hjälper Herren. Amen. Halleluja. Amen. Förlåt, vi får en sång. Och under sången du kan ge din gave. Hvis du är en av de 12 som ska ge 12 000 kronor, göra detta med glädje. Och hvis Gud lägger på ditt hjärta och ger 5 000 kronor, gör detta med glädje. Eller 500, vad Gud lägger på ditt hjärta. Vi är så tacksamma allerede att det är med oss och står med oss och bygger kanalen vidare. Du, Gavdat. Ja. Ja. Alltså jag har ju en telefon här som inte fungerar riktigt. Men som symbol, den andra är ju som min kamera nu här. Så jag kan inte ta den. Men om man gör en gemensam swish. Ja. Kan jag ut swish-numret igen där med stora siffror swish-nummer. På skärmen och vips det ska... ja, så ska det vi se om Norge är med och kanske, vi kanske kan utmana våra trossyskon. Det är ingen åtskillnad mellan jud och grek, står det. Det är ingen skillnad på jud och grek när det gäller för Gud, och det är ingen skillnad på norrmän och svenskar, även om vi är olika olika språk. Ja. Så om 1, vi kan 2, vara med och, va? Och ge swishnummer. Ja, swishnummer. Ja, 1, 2, 3. Ja, läs. 0, 1, 5. 22, 15. 12, 30, 15, 22, 15. Ja, det står där. Och vipsnumret till från Norge. Tänk och det om det är 916. Skulle... Det är vipsnummer. Det är 916 97 066. Ja. En fantastisk fin möjlighet att kunna ge till Guds verk. Att använda en telefon på det här sättet. Och så bara trycker vi på swish. Ja. Och säger det. Och så flyger pengarna in på kontot och så blir människor frälsta.
Amen. Og det vi gjør er til sammen, også med Vips. Du kan gå til Vips og skrive. Det er 916-97-066. Da ja. Du kan sette 500 kroner eller 1000 kroner og legge dette, og Vips, det kommer Vips. Ja. Halleluja. Amen. Veldig bra. Vi tar en sang. Vi gjør det. Amen. We hope in your name. Turn all eyes on Jesus. To him be the fame. Our Savior is Jesus. It's him we proclaim. We're singing Hallelujah. We call on you, Jesus. We hope in your name. Turn all eyes on Jesus. To him be the fame. Our Savior is Jesus. It's him we proclaim. We're singing Hallelujah. It's Christ in me, fullness of wisdom, fullness of grace, fullness of freedom. It's Christ in me. We're singing Hallelujah. We're singing Hallelujah. Amen, amen. Karin sendte oss 500 kroner, og da har vi satt en sten, og jeg har satt med Brite med to sten, og det er nå nesten 15 sten i kveld. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 sten inni tempelet. Og vi er så takksomme for det, da vi bare oppdaterer det 165, 500. Så vi er nesten, vi behøver 34 500 til å tippe 200 000, og vi bare ber Jesu navn. Det er kanskje tre stykker som gir 11 000 da vi kom til målet i kveld, eller vi bare 30 stykker som gir 1 000, jeg vet ikke. Men vi opplevde av og til at bare noen bare gir 10 000 plutselig som kom inn fra Giro, eller noen bare satt 30 000 på konto fra Vips, fra Swish, det vet vi ikke. Men det som vi vet at vi bygger tilsammens med dere, og det vi opplever at vi opplever dette som er fantastisk arbeid, allerede startet. Altså, tenk på det. 1. februar, når jeg følte at Gud kalte meg til å bare bestemme og gå som en misjonær i Sverige, og det vi prøvde å fikse på en annen måte. Vi prøvde å kjøpe Visjon Sverige, fordi vi følte at Gud kalte oss til å starte egen svensk kanal. Og vi prøvde, og gikk ikke, og fasta og bønn, og bare det gikk ikke. Og vi bare, Gud, hva skal vi gjøre? Og en profet sa til meg, kanskje det er nei fra Visjon Norge til deg, og det er ja fra Gud til deg i Sverige. Fritt til å bygge svensk kanal, 100% svensk, med svensk folket. Og det bare gikk og bedt igjen, Gud, vi har ikke penger, jeg er ikke en rik mann, hva skal vi gjøre? Og der følte Gud seg, stoler du på meg?
Og det var tøft å si ja, fordi jeg vet at hvis jeg sier jeg stoler på deg, det betyr at jeg sier opp jobben min, jeg sier opp alle trygghet som jeg har i Norge, og bare kom til Sverige. Da mange svensker kom til Norge til å jobbe, fordi det, Norge er bedre betalt. Men jeg går motsatt vei. Da en tekniker sa til meg, det er ingen går fra Norge til Sverige, det er alle fra Sverige til Norge. Men det bare, jeg kan ikke følge strømmen av hvilket land som har bedre penger. Jeg må følge Guds kall over mitt liv. Og da sier Gud, ok Gud, det gjør vi det. Og det jeg husker en dag, jeg var bare litt i tvil. Gud, hvor er du? Hva gjør vi? Nå vi tok skritt til å starte den kanalen, men har vi alt vi behøver? Og da Gud minnte meg med det ordet som sa til Moses. Når Moses har egyptere bak seg, og sjøen foran seg, og han står der og ber og ber og ber, og Gud sier, hvorfor skriker du til meg? Hvorfor skriker du til meg? Ta staben din, sette den inn i vannet, og da du setter den i vannet, vannet åpner opp. Og da, Gud, hva mener du med det? Altså, Gud bare kalte meg, gjør hva du kan. Bruk hva du har. Hva har du? Ja, Gud, jeg har bare sosiale medier, Facebook og de tingene, og alle mine familie i Sverige. Bruk dette. Og det var fra 12. februar vi begynte å bruke dette. Vi bare går på Facebook og hadde enkelt program med Donald og med Zoran og de andre. Og vi begynte å gå på vannet. Og vi ser at vannet begynner å åpne seg. Altså, jeg kunne ikke drømme i 40 dager fra den dagen vi slutter på jobben til den dagen vi er på luftet på satellit. Det skjer ikke på andre steder i verden. I 40 dager vi klarte å bygge et kanal, gå på Alente og kjøre livesending hver kveld. Så dette var Gud har gjort. Dette var Gud har gjort. Her var Gud har gjort. Dette var Gud har gjort. Ja, målet er der, men vi kan ikke ignorere at allerede Gud har velsignet oss med så mye. Vi har nesten en halvtime i kveld, og jeg vet ikke hvordan Gud skal gjøre det i neste halvtime. Tusen hjertelig takk med Sofie, sendte 400 kroner. Takk skal du ha, Sofie. Vi legger en sten for deg. 16 sten. Tenk, vi kan bare gå opp sånn at vi har 166.000. Trenger bare 34.000. 34.000 og treffe 200. Det blir en rekord. Vi aldri hadde 200.000 i en måned i Sverigekanalen. Så vi behøver 34.000 i kveld. Hvis vi kan få dette, da vi bare kom opp litt mer. Og jeg vet at jeg prøver å være ærlig med dere så mye jeg kan. De pengene skal betale satellit, skal betale hyring av studio. Og vi betalte allerede Göteborg studio i dag. Halleluja, vi sendte penger til hyre studio. Det betaler leasing av et styr som vi har, så vi kan være på luftet. Så folk kan høre evangeliet, så folk kan bli frelst. Det er derfor vi gjør dette. Akkurat som Donald sier, han kunne pensjonert seg, han kunne jobbet et annet jobb og få en feit lønn. Men nei, vi gjør dette fordi vi vil se evangeliet gå ut. Vi vil se Ida og Ina og Olav bli frelst. Det er din barnebarn og min barn. Det er derfor vi gjør dette på TikTok, på Facebook, på YouTube, på Alente, på websider, på alt, så folk kan høre evangeliet. Takk at dere står med oss, og hvis du har mulighet, kanskje du er en av de 12 som kan gi 12.000 kroner, da gjør det. Hvis du bare gir som Sofia 400 kroner, da gjør det. Hva Gud legger på ditt hjerte. Vi er allerede så glad, og jeg er så glad i dere. Du aner ikke, jeg har veldig stor kjærlighet for Sverige nå. Jeg elsker det svenske folk, og det er en privilegium at Gud kalte meg en egypter. Kom til Norge, og fra Norge kom til Sverige og bli misjonær i Sverige med flotte mennesker rundt oss. Og mange av dere, jeg bare ser deres navn på Swish og på banken, så jeg allerede har stor familie. Gud vil synge dere. Vi har bare noen minutter til, og da vi kan gå tilbake og snakke litt med Donald under den sangen, neste sang. Du kan være den som kan øke dette til 170, 175, 180, det vet jeg ikke. Det er Gud som vet. Gud velsigne dere, vi er glad i dere. Vi får en sang til under sangen. Bare spør Jesus. Jesus, er det noe for meg i kveld? Kan jeg gjøre noe konkret i kveld? Kan jeg få en stein til? Kan jeg få en stein? Kan jeg bare bygge en stein til i Jesu navn? Vi kan se hva Gud sier til ditt hjerte.
Okej, tack Jesus. En väldigt enkel enkel sång, men en väldigt utlämnande text. Tack att vi får ge dig den värdighet som du är värd. Samtidigt att vi vet att du Jesus är vår vän. Vi är liksom inte, vi är inte tjänare utan vi är vänner. Så utifrån den vänskapen och den kärlek som du har visat så kan vi med glatt hjärta vända oss mot dig och säga du som har gett allt, dig vill vi ge allt. Halleluja! Tusen takk, Margrethe. Hun skrev to stenene, så vi har 167.000. Vi behøver 33.000 til å komme til 200.000. Vi er så takksomme for det, og det betyr veldig mye for oss når Margrethe, Sofie, og Karen, og Berita, og Gunn, og Liv, og Elisabeth, og Annika, og Gunn, og Eva, alle av de folket der, 10 stykker som har vært med oss i kveld og velsignet oss. Og det er en utrolig velsignelse. Og vi tenk at vi har 10-15 givere hver kveld som bare gir og gir og gir. Vi er så takksomme for dere. Jeg håper at dere ser vårt hjerte. Vi bygger den kanalen fra null. Vi bygger den kanalen på grunn av Gud kalte oss til å gjøre det. Og han bare oppmuntrer oss til å bare kommunisere med dere. Og stå med dere og være ærlig og være åpen. Og da vi bare sier, her er vi. Vi skal ikke sminke ting som skal gjøre det som det er. Og i kveld, vi takker Gud for hver eneste som ser på oss i kveld. Donald, det er en utrolig... Donald, ja, han kommer snart. Donald, ja, det er en utrolig velsignelse å sitte her. Du er i Florida, og vi er i Göteborg, og folk gir, og vi står til sammen. Og bygge i 2024 et nytt kanal i Sverige, nytt håp, ny drøm, ny visjon, ny svenske kallelse over vårt liv. Ja, det gleder meg veldig at du sa ja til Herren. Det er bare Guds velsignelse. Og det kommer å bety veldig mye for mange mennesker. De kommer å bli kjente med kanalen og innholdet. Man savner veldig de her den gamla typen av väckelsemöten exempelvis. Det är många som saknar den. Och den sången på svenska som vi kallar för läsarsånger och gospelsånger. Det är bra med lovsång och det passar olika kategorier av människor. Men en stor grupp och speciellt de som är med och ger mest, de älskar mest tror jag de här sångarna med. Inte för att de är gamla, men de sångerna med innehåll och ett budskap, ja, som inte är bara
Vi ska inte förakta, man sjunger tre ord till Gud, men han är värd mer än tre ord. Men vi ska inte förakta det lilla. Men man kan sjunga riktiga lovsånger till Gud. Och jag sitter och tittar på, jag har börjat att redigera lite nu och titta på gamla filmer som jag har förut. Som jag ska sända till dig här ikväll och imorgon kanske. Mm. Läsarmöten där. Jag minns vi sände det för ett tag sedan och sa, är det sant att sånt finns idag? Ja visst, och det värmer hjärtat och det går rakt hem. Originella möten, gripande möten, glädjemöten, sångmöten, frågesporter. Och det är så mycket man skulle kunna göra och ta upp olika ämnen som är aktuella i Bibeln. Och reda ut, inte bara höra predikningar som kör på bara. Det är bra det med. Men just de här ämnena om Jesu tillkommelse. Om, blir det tusenårsrike? Blir det en vedermöda? Blir det en trängselstid? Och när kommer Jesus? Och hur blir det när han har kommit? Och ska vi vara i himlen? Eller ska vi vara på jorden? Och det är så många intressanta grejer. Och jag frågade om är Gud en? Eller är det tre stycken som utgör en? Bara det är intressant också. Rättfärdiggörelsen, vad är det för någonting? Helgelsen, vad är det för någonting? Frälsningen, vad är det för någonting? Vad betyder det? Och vad har Gud gjort för oss människor egentligen? Vad har han ordnat med? Jag menar, man kan samlas och man kan skicka in frågor till ha en dag en dag i veckan eller en timma där man har en grupp på 3-4 predikanter som svarar på frågor som folk får skriva in. Och samtal. Det är en väldigt bra grej. Och ungdomen kan ha egna konserter och egna ungdomsprogram och tävlingar i Bibeln. Och det är så mycket spännande och intressant. Det finns så lite att titta på som har värde i den här världsliga tvn. Det är inte mycket det här med idol och grejer nu. Det har väl sin plats bland ungdomen. Men vi har mer än det. Vi har något som är ännu viktigare. För vi har ett evighetsperspektiv. Och därför vi är väldigt glada att du kom tillbaka snart från Amerika. Vi väntar på det. Så du kan ju komma till K-falla. Vi ska filma detta. Vi kan inte sända det direkt på grund av att det finns icke internet i lokalet. Men vi sänder det kanske uke efter. Och vi gläder oss till att lage flera program med dig och dina nätverk med folk. Så vi gläder oss att du är tillbaka från Amerika så fort du kan. Jag tänker bara du står här när det gäller gåvor nu. Då, så bara citera ett bibelord här från psalmen 72, vers 13. Det står kungar från Tarsis och fjärran kuster ska komma med gåvor. Amen. Kungar från Saba och Seba ska bära fram sin tribut. Honom ska man alla kungar hylla. Alla folk ska tjäna honom. Han räddar den fattige som ropar, den arme som ingen hjälper. Han förbarmar sig över de svaga och fattiga, räddar de fattigas liv. Han befriar dem från våld och förtryck. Deras liv är dyrbart i hans ögon. Människorna var så dyrbara trots att Gud såg dem alla på ryggen. Var och en ville vandra sin egen väg, står det i påskbudskapet, Jesaja. De gick sin egen väg, men Herren lät allas vår missgärning drabba honom. Gud älskade den här världen som var på väg ifrån honom, att han gav sin infödelse. Och när han gav honom så fick han skörd tillbaka, en höst. Han fick en stor familj på tusenvis av tusenvis människor. Han gav en son och så fick han en stor biblisk familj. Amen. Helt fantastiskt. Och så är det också i Guds princip. När vi ger, då ger Gud tillbaka. Därför står det, ge och eder skall vara givet, som det heter på gammal svenska. Amen. Halleluja. Vi är glada för alla som är med ikväll och gör en insats så att vi får... Jag vill säga en sak till som är viktig här, tror jag. Det här är inget privat geschäft ifrån någon, ifrån Gaudat eller någon annan, för att någon människa ska bli rik eller någon familj eller något company ska bli rik och
och stått där med stora byggnader och grejer och sådär. Satsa pengar. De pengarna som satsas i den här kanalen ska satsas på människors frälsning. Amen. Det Amen. Är ju det som är viktigt. Och sen att det inte är bara en som är ensam, utan det är, som du sa, 12 är en väldigt bra princip. Som har full insyn i vad det är. Inte det att tv-chefen, jag gör som jag vill, det är jag som bestämmer, det är jag som har fått kallelsen och så vidare, så jag gör som jag vill, ni får säga vad ni vill. Utan ett samarbete, det betyder väldigt mycket att man samarbetar med människor. Det ger styrka. Mm. Och därför säger Jesus, var två eller tre församlade, där är jag mitt ibland om. Han ska inte komma, han är där med en gång. Mm. Och därför så är han med i den här kanalen och därför så ser vi också resultaten. Och jag bara ser fram emot att vi får många som kan ringa in och säga, jag vill vara en partner, jag vill följa det här varje månad. Så vi fick en stab av människor som sände in pengar och kunde ägna oss åt evangelium enbart. Det kommer, det kommer. Det kommer. Vi har, Donald, vi har 26 partner och det är fantastiskt, för i 1 februari vi hade 0. Och vi har nu 26 partner som satt för sig att de ska vara månadslig partner var enaste månad. Och vi hoppar och ber att detta växer, och vi hoppar och ber att vi den hela summen av intäkt, vi bara dedikerar en uke i månaden, som vi bara har en fälles insamling för det. Och resten av de 3 uker i månaden vi bara har vanliga programmen. Så vi jobbar med det. Det är bara den etableringsfasen som vi har nu, som vi må bara ha de medel vi behöver till att starta. Men vi hoppas så fort det är möjligt att vi bara har sista uke i månaden. Vi fokuserar på en samling för den medel vi behöver för hela månaden. Men 3 uker, vi har inte så mycket fokus på det och fokus på evangeliet. Men vi tror på bägge, akkurat med Nehemia. Någon må kriga och någon må bygga. Någon må kriga och någon må bygga. Mm. Ja, det är väldigt bra. Jag tänker på en mycket känd evangelist här som är ett år äldre än mig. Heter Jimmy Swaggart. De har en stor konferens nu och de startade för några år sedan en egen tv-station 24 timmar på dygnet. Och Gud sa till dem liksom, att de upplevde att vi ska inte släppa in någon annan, vi ska inte sälja tid, vi ska inte, vi vill hålla den här linjen, det vi tror på, det är ingen annan ska komma och säga någonting annat, utan här ska vi stå ensamma. Och den församlingen då står alltså då helt och hållet för 24 timmar på dygnet, det är fantastiskt. Och har som mål att varje månad få in 4,1 miljoner dollar. Alltså nu fick de 3,5 miljoner eller lite mer kanske den här månaden. Men tänk vilken utgift, 4 miljoner dollar i månaden. Vad blir det i norska och svenska pengar? Väldigt det blir 30 pengar. Miljoner. 30 miljoner kommer i månaden. Ja. Och det är... Men det är en stor budget. Men då når de också hela världen. Massa länder och stationer. Även Sverige, och vi har tro på det. Vi har tro att Gud ska sörja för alla vår behov. Och den kanal ska vara gratis. Och vi har behov till att bygga kanalen som går på digital tv. Och det med allt möjligt. Vi har tro att folk ska höra genom Sverigekanalen evangeliet på forskjellige alder. Forskjellige nationaliteter. Och det viktigaste att vi har tro på att folk ska bli frälst. Det är det som är viktigast, att folk ska vara i tvil, men de hör en ung tjej som berättar sitt vittnesbörd, så säger oj, det måste jag höra på detta. När de hör på henne, de blir bara tatt in i hjärtat sitt och de säger ja, jag må också pröva din Jesus som förändrar. Vi hade en jente, yazidi jente här en vecka sedan, fortalte fantastisk vittnesbörd. Vi hade iranere ikväll, så vi har flera starka vittnesbörd. Så folk kan höra de vittnesbörd och bara bli väckt i deras hjärta och tro, så de kan komma till Jesus. Jag vill citera det här en gång till. Det kommer ett nya in i bilden här nu sen vi började förut. Jag läste från Mosebok, den 15 kapitlet, 15 Mosebok, 15 kapitel. Där han säger så här. Därför ger jag denna befallning. Öppna handen för din broder. Öppna handen för ditt behov. Öppna handen för kanalen. För den som behöver. Och för de fattiga och nödlidande i ditt land. Det är det handlar om. Att kunna mätta människor med Guds ord. Och göra människor lyckliga
för både den här tiden och evigheten. Det är ju det det handlar om. Mm. Evigt liv till arvedel. Och vad betyder det? Jo, evigt liv till arvedel. Det betyder att du kan inte köpa ett arv. Du bara får det. Och Jesus har vunnit i sin död, så vann han en sån stor seger att den gäller hela världen. Så att alla som tror på honom ska få ärva ifrån honom det eviga livet. Det är en gåva som är skriftligt godkänt ifrån Bibeln. Att alla som tror på honom ska få evigt liv. Ingen ska behöva gå förlorad. Alla ska ha evigt liv. Fantastiskt. Halleluja. Halleluja. Det vi ska göra nu, vi har bara nästan 15 minuter. Det är flera gåvor som kom. Vi ska gå sista gång till call center och komma tillbaka och be tillsammans med mig och dig, Donald. Visst, du är inte så sliten. Ja, okej. Jag tar väl så vi går till en sång. Ja, och då har vi gått till call center sista gång och kom tillbaka och vi ber till alla de som går. Tusen tack för din gave. Det är otroligt generöst av er att stå med oss och bygga Guds rike. Och under sangen kanske du är en av de 12 som kan ge 12 000 kronor. Vi manipulerar inte, vi pressar inte, men du må bara höra Guds stämma sig till dig. Du må vara med och ge så du kan ge med glädje. Vi vill inte lova någonting än bara Guds välsignelse över ditt liv. Tusen hjärtligt tack att ni står med oss. Det kommer flera sten här. Från Margrethe, 2 sten. Så det vi lägger dem där. Och så från Per Olof. Det är också 2 sten. Och då vi har kommit till 168 000. Så vi behöver bara 32 000 till att komma till 200 000. Det program går i repriset snart. Och det är fantastiskt. Jag ville bara tacka alla som gav. Eva, tusen hjärtligt tack. Eva, tusen hjärtligt tack. Gunn, Annika,
Elisabeth, Liv, Gunn, Berita, Karin, Sofia, Margareta og Per Olav. Og vi er så takksomme for 20 stone, 20 steiner. Og folk sier, ja, men det er bare, det er, nei, det er ikke bare. Dere har vært med oss i kveld. Vi har opplevd et sterk budskap fra alle de predikanter. Men også vi opplevde at dere er med oss, og vi bygger kanalen litt og litt og litt. Vi har vært i flere kanaler, vi bygger kanaler før, og vi så det startet lite, men det vokser og vokser. Og det, er det som er viktig, jeg må bare kommunisere med dere i kveld, at dere er en del av å bygge kanalen. Ikke bare å betale lisens eller å betale en avgift, men dere allerede bygger steinene med oss. Dere bygger steinene hver kveld. Vi kan flere og flere stein, så vi bygger kanalen. Vi har nå 168, nesten 170 000 kroner som kommer inn i konto i mars, og vi er så takksomme. Ja, behovet er 500 000, men vi må også se at dere allerede velsignet oss og bygget med oss med alle de pengene som kom. Hvorfor vi vil gjerne ha de pengene? Da evangeliet kan gå ut, da satellit kan betales, bør betales det i morgen. Det er store summen, og det er også hyring av studio og frilansere og alle de leasing av utstyr, så vi kan ha den kanalen. Og 500 000 til å drive en TV-kanal er veldig, veldig effektiv og billig. Men vi har mange frivillige predikanter og frivillige programledere, og Donald er en av dem som de bare investerer mange av deres timer og så inn i kanalen. Så det er noen så med penger, det er noen så med deres tid, det er noen så med deres egentlig teknisk tid, så vi kan, og jeg har flere som kom til meg og sa, Gaudet, vi skal bare jobbe for kanalen i hele måneden, gratis, vi vil bare så inn i kanalen. Det er fantastisk. Vi er så takksomme at dere er rundt oss og bygger kanalen sammen med oss. Jeg går og sover i kveld og takker Gud at de 20 steinene kom, og takker Gud at dere er med, og takker Gud at han bygger sitt hus, så visjonen går videre til mange mennesker, og Sverige-kanalen presenterer evangeliet. Jeg sier det igjen og igjen, at folk skal bli frelst, ungdom skal høre evangeliet gjennom satellit, gjennom sosiale medier. Vi har nesten over 1000 mennesker som følger oss på Facebook, og 1000 mennesker følger oss på TikTok, og de hører, vi bombarderer, vi gjerne vasker dem, vi bare skiter mot deres hode hele tiden. Evangeliet. Vi bare kaster Jesus på dem på mobil hele tiden, og vi får tilbakemelding. Vi får tilbakemelding fordi folk er sultne til evangeliet. Jeg ville bare takke dere at dere står med meg og teamet her, at vi bygger kanalen videre. Det er svensk kanal som er inne i Sverige, og jeg er en vaktmester som Gud bare sendte meg hele veien fra Egypt gjennom Norge til Sverige til å bare passe på at vi stå sammen, akkurat som Donald sa, at vi står sammen og nå folk med evangeliet. Ikke one man show, men det er til sammen. Vi har fantastisk folk rundt oss. Jeg vil ikke bare nevne, du kan se på programmene og de folk som er med oss. Det er fantastisk Guds folk. Christian Wellesten i dag har vært med. I går var Zoran og de alle andre, og David Kebring og Christer og Lasse, og alle de fantastiske, og Irene, jeg kunne bare nevne alle, og Monica og Donald. Og det er mange som er inne i dette prosjektet, og vi opplever at Gud har sin hånd over oss. Og det er privilegium at du er med oss, så vi kan bygge denne kanalen. Jeg ville bare, før jeg går til Donald, jeg ville bare gi deg siste mulighet til å gi. Kanskje det er nå som er din tid til å gi. Og Edde, vi har trenget 2000 til å komme til 170. Det kan være deg som gjør det, som bare swisher 2000 kroner, og så du kan være med oss og be for kanalen. Vi behøver bønn, mye, mye bønn, så vi kan stå og kjempe imot mørkerike, og kjempe imot falske religioner i Sverige, og kjempe imot alle de onde krefter inni Sverige. Vi skal være en fritt kanal, en åpen kanal for alle,
alla kyrkosamfund är välkommen så långt att de tror på Jesus och Guds ord och Bibeln som är Guds ord och den sanne Jesus, den äkta Jesus som är Guds son som är gudomlig och som döde på korset och stod upp igen. Så nu sista, vi ska bara ha en kort sång och jag går till Donald och tillsammans vi ber för alla dere som gav ikväll och för alla de som har varit med i det fantastiska kväll vi har ikväll i kärtorsdag. Vi har kort sång och det är löpet till studio och avsluta med Donald, min god vän och coach, så vi kan be sammen till dere, för dere. Ja, vi kommer nästan till avslutningen av fantastisk kväll ikväll, Donald. Och vi är så tacksamma för 20 stones, 20 stenar som kom. Folk investerade i evangeliet. Och folk står med oss och bygger Guds rike. Donald, tusen tack att också du står med oss. Donald, du har betytt väldigt, väldigt mycket för mig personligen. Vi har varit väldigt tätt sista 3-4 år sammen och jag synes att du har varit en stor välsignelse för mig och du är en vän, inte bara en coach, men även om vi har olika i ålder, men jag upplever att du är yngre än mig när du snackar och har passion för Jesus. Så för mig det är du är en stor förebild och det betyder väldigt mycket för oss alla sammen, Sverigekanal och för mig personligen. Din stötte och din visdom. Och du ringer mig när det ting går fel. Du bara ringer mig och säger, Gaudet, du må passa på det. Och jag är så tacksam att detta att du gör detta med full hjärta av kärlighet. Och jag ville bara tacka dig att du satsar på oss och står med oss och bygger Guds rike tillsammans med oss. Det är ju så här att det är ömsesidigt då vi lär av varandra och inspireras av varandra. Det som jag har sagt förut, att det är ett samarbete. Ett samarbete. Och låt mig bara citera ett par bibelverser till, för jag tycker att Guds ord är så bra. Paulus, han håller ett långt tal i 2 kapitel här om insamlingar och han säger så här. Finns den goda viljan så är den välkommen med vad den kan ha och bedöms inte efter vad den inte har. Du tycker att jag kan inte ge så mycket, men du kan ge någonting. Jag läser igen. Finns den goda viljan? Finns den goda viljan så är den välkommen med vad den kan ha och bedöms inte efter vad den inte har. Och så har han ett löfte i nästa kapitel där han talar om sådd och skörd. Det säger jag, den som sår sparsam ska skörda sparsam. Och den som sår rikligt ska skörda rikligt. Amen. Var och en må ge vad han har beslutat sig för i sitt hjärta. Inte med olust eller tvång. Gud älskar en glad givare. Och Gud har makt att låta all nåd överflöda till er. Så att ni alltid och under alla förhållanden har nog av allting och kan ge i överflöd till varje gott verk. Amen.
Halleluja. Vi har bare ett minutt til. Kan du bare veldig kort be kort ben? Vi har bare ett minutt til å gå ut av lufta. Himmelske Fader, vi takker deg for denne kvelden, for det budskap som har gått ut. Vi takker deg for kanalen, vi takker deg for Gaudat, alla som har givet gåvor. Vi ber om välsignelse, vi ber om helande för människor som behöver ett berörande. Ta bort verk och smärta ifrån människor som har Amen. Problem just genom din heliga andes kraft. Och fyll behoven så att det blir 200 000 innan morgondagen är slut och ännu mer. I Jesu namn. Amen. I Jesu namn. Amen. Tack för Tusen mig. Tack. Tack för dig Donald. Tusen hjärtligt tack att du har varit med oss. Det är stor glädje. Och tack för dig som har sett på det i 4 timmar med programmet. Ska gå i reprise imorgon flera gånger. Imorgon långfredag. Vi har fantastiska gäster. Så följ med på kanalen som vi är 24/7. Sända Guds ord. Gud vill singa dere alla sammen. Och ha en god natt i Jesu namn. Amen. And if you don't, you'll miss my spirit moving. I wanna pour my love on you. I wanna pour my love on you. I wanna pour my love on you, my bride. I wanna pour my love on you. I wanna pour my love on you. I wanna pour my love on you, my bride. I wanna pour my love on you. I wanna pour my love on you. I wanna pour